ni jättevälkomna, och det har ni varit även innan jag säger det här, till det andra innovationsforat då i en serie på 3 stycken. Och ramen för det här är ett projekt som vi kallar för SORIS, som går ut på att precis som man länge har talat om betydelsen av innovationssystem och ofta i samband med kluster när det gäller ekonomiska och tekniskt styrda verksamheter, så menar vi, och det här är ett unikt grepp i Sverige och naturligtvis i världen, vi ska alltid vara bäst här i Småland, och att hur skulle man kunna utveckla ett socialt regionalt innovationssystem? Och som ett led i skapande av ett sådant, utveckla den visionen, konkretisera den, så genomförs då de här innovationsfora. Och vi har haft redan ett, jag kommer tillbaka till det, men vi kan bara säga att dagens tema handlar mycket om hur kan samverkande sociala företag hjälpa enskilda sociala företag och särskilt nya sociala företag. Så därför blir det en för alla, alla för en, ett välkänt motto från andra sammanhang. Ja, den här visionen ska realiseras genom en mobilisering av dels etablerade sociala företag. Det finns ett nätverk för den sociala ekonomin i Kronobergs län som omfattar många olika slags sociala verksamheter. Och de finns i alla kommuner, men med en ganska tydlig dominans för Växjö kommun. Men som sagt, för att utveckla den sociala ekonomin så behövs också fler sociala företag. Idén när man talar om innovationssystem är att det inte bara verksamheter, antingen sociala eller kommersiella, som ska driva det här, utan det krävs också samarbete med myndigheter och organisationer. Alltså de som ofta tillhör då den offentliga sektorn, men också den ideella sektorn. En annan viktig komponent i utveckling av innovationer i allmänhet och vad vi tycker då också sociala innovationer, det är den akademien. Och Linnéuniversitetet är då engagerat i det här projektet. Och kanske framförallt då genom de studenter som går en speciell utbildning med inriktning på entreprenörskap och företagsutveckling. Och de här studenterna som läser det här programmet, entreprenörskap och företagsutveckling, de är faktiskt också engagerade i sociala företag i Kronobergs län. Bland annat har de några studenter, eller några, minst ett halvt dussin studenter har varit mentorer i en företagsutbildning som drivs av Macken som socialt företag. Sen är vi rätt duktiga, tycker vi, också i forskning kring socialt entreprenörskap, men det ska vi inte gå in på nu. Det är också många frivilliga som bidrar till att utveckla det som kan bli ett socialt regionalt innovationssystem. En sak som är viktig och som vi har tagit upp vid tidigare forum också, det är vad menar vi med sociala företag? Ja, det är alltså företag som gör affärer, men med syfte då att inte i första hand tjäna pengar utan skapa sociala värden. Och det mäts då i hur man på olika sätt hjälper människor. En annan princip för sociala företag är att de återinvesterar sitt eventuella överskott i verksamheten. Men huvudsyftet är alltså att häva människors utanförskap. Ofta sker det med hjälp av arbetsintegration, det vill säga att man driver verksamheten med människor som av olika skäl inte har ett vanligt jobb. Det är också viktigt att sociala företag är fristående från den offentliga sektorn, vilket i och för sig inte behöver utesluta att man på olika sätt samarbetar med den offentliga sektorn och att den offentliga sektorn ofta köper tjänster från sociala företag. Och det där utvecklas inte minst med inspiration från det som sker i Växjö. Så till exempel företaget Macken etablerar nu i ett franchise-system enheter i, har jag redan gjort det i Högsby och det är på gång i Karlskrona och Alvesta till exempel. Men som sagt, det är företag, de har F-skattsedel och organisationsnummer.
Det här soriska är så att säga ett spontant framsprunget projekt ur den sociala ekonomin i Kronobergs län. Och på det sättet är det spontant, men också när det väl har så att säga satt sig som något spontant initiativ, så är det genomfört och systematiskt. Så vi kan säga att som en slags förspel till det här som sker under 2014, så genomfördes två konferenser vid Linnéuniversitetet förra året kring den sociala ekonomin. Dels en forskarkonferens där det har kommit fram ett antal internationellt publicerade böcker utav forskare vid Linnéuniversitetet kring socialt företagande. Och dels så genomfördes i höstas en praktikerkonferens där vi diskuterade olika saker, till exempel det här med att det inte är lika mätbart, att sociala värden inte är lika mätbara som ekonomiska. Hur ska man hantera det? Men nu då är det våren 2014 och då genomförs tre konkreta projekt. Och återkommer strax till det. Under hösten 2014 kommer det som har kommit fram under vårens arbete att förankras på olika sätt. Och vi hoppas då att vi kan bidra då till det uppdrag som bland annat Regionförbundets medarbetare har, att forma en regional innovationspolicy strategi som också tar hänsyn till de sociala aspekterna. Men det är alltså nästa års arbete och då är inte vi studenter och forskare berörda direkt. Ja, det här är alltså det andra innovationsforumet i en serie på tre. Det första ägde rum den 28 mars och då var huvudsyftet att visa hur de existerande sociala företag kan samarbeta. Och det har skett en hel del väldigt konkreta aktiviteter. Jag kanske hinner komma tillbaka till det. Dagens text handlar alltså om att sociala företag genom att samarbeta inte bara ska hjälpa sig själva till att bli ekonomiskt mer effektiva så att de kan skapa fler sociala värden, utan också att de ska kunna hjälpa till att skapa fler sociala företag. Och det, om man nu vill ha, eftersom vi är Småland, parallell, så är det alltså på sätt och vis kan man likna den avknoppningseffekten, det sättet att jobba som man har praktiserat i Gnosjö, men då när det gäller att skapa framförallt industriella verksamheter och kommersiella företag. För information, och vi återkommer kort till det innan dagen är slut, så kommer det att vara ett tredje innovationsforum den 23 maj. Men då växlar vi spår lite grann och ser hur kan företagen i det här länet bättre ta vara på den kompetens som unga har. Och som sagt, vi återkommer till det. Men om då stannar då vid dagens ämne, så kan vi säga att det som presenterades förra gången sa ju att det finns många sociala företag. De känner till varandra rätt väl. Och de träffas ofta. Men det är sällan så att man gör som man gör i Gnosjö, att man går varandra i företagen. Utan man träffas på möten som ofta arrangeras av andra. Och det innebär att man gör inte särskilt mycket affärer med varandra hittills. Men man känner till varandra och man är nyfiken på varandra. Och det där innebär att man alltså skulle kunna utveckla ett samarbete. Och ett sådant samarbete har alltså kommit igång. Genom att jämföra med vad som sker mellan kommersiella företag har det bildats en grupp av sociala företag i mer inskränkt bemärkelse som uppfyller de här kriterierna som jag nämnde för några bilder sedan. Så det är det finns sju sådana sociala företag i Kronobergs län. Sex i Växjö och ett i Ljungby. De har bildat en grupp som de kallar för SNI. Och det är anspelning på det som finns mellan kommersiella företag i Växjö. Det finns två grupper som kallas för BNI. Och det är Business Network International. Och det är grupper av företag, vad jag förstår, ungefär 25 stycken. Jag har varit med en gång, då var de ungefär 25. Och det här 25 företag som inte konkurrerar med varandra, men då istället ser en möjlighet att köpa tjänster av varandra och på det sättet utvecklas. Liknande görs nu alltså konkret just i dessa dagar mellan sociala företag. Jag också påpekar att genomföra det här SORIS G, alltså socialt innovationssystem för Kronobergs län, det sker genom ett projekt som har en bred finansiering.
Och det är alltså huvudfinansiär när det gäller pengar, Tillväxtverket och Regionförbundet. Men sedan så öppnar kanalen som bland annat ser till att vi blir kända åtminstone i hela Växjö. Och snart så kan ni göra oss kända hela länet, har jag förstått. Universitetet genom ett projekt som heter Entreprenöriella universitetet, som syftar till att skapa broar mellan universitetet och omvärlden. Det är ett EU-projekt, de stöder också. Ekonomihögskolan vid universitetet stöder den här verksamheten, Companion stöder. Och sedan är det alltså ideella insatser i det här projektet som förmedlas till exempel utav både sociala och kommersiella företag. Ett sådant är Mackens vänner. Okej, och då kommer vi till dagens agenda här, vad som ska hända här idag. Ja, som ni redan, det är ju så att säga, bordet är serverat för huvudrätten i form av ett blivande företag, ett företag som är under tillkomst, och det går under arbetsnamnet, och varför kommer ni snart förstå, Gottfrids lada. Och det är alltså, vad är ni någonstans här nu? Där Ingrid och Christer som kommer att strax presentera sin vision kring detta företag. När de har gjort det så kommer panelen att stiga upp och fram till sina bord. Och panelen har en imponerande bredd och djup. Ni kommer själva få berätta vad det innebär, det som jag säger nu, sedan när ni står där framme. Men Barbro och Holger Lange representerar en gruppering av sociala företag som kallar sig PUST. Det är dynamik i det namnet. Nils-Erik Persson representerar Styrelseakademin. Något av de viktigaste organen i varje företag för att se till att drivkraften finns kvar. Katrin Rydström är mycket välkänd för de flesta, både som organisatör när det gäller turistfrågor och drivande av egen verksamhet. Magnus Stenbänke är ansvarig för Fortnox Arena och också engagerad i företagsnätverk. Peter Hogla är Chief Executive Officer på Regionförbundet. Och Madeleine Kastberg är en ovanligt frispråkig student. När panelen har presenterats och kort kommenterat då den här idén kring Gottfrids lada, så kommer studenterna Linnea Eriksson och Carl Molin att sammanfatta en första marknadsundersökning. Vad är det för intresse kring närstående företag? Det gäller företag kring Åsnen. Och det, varför det är relevant, det kommer ni också förstå strax. De kommer presentera den undersökningen som de själva har gjort, alltså studenterna har gjort tillsammans. Efter det så får vi en fruktpaus, och jag tror det är äpplen, päron och bananer som serveras. Efter fruktpausen så återgår panelen då, som har funnits där under studenternas presentation. Och då vidtar alltså en paneldebatt, men också en panel- och publikdebatt. Vi uppmanar alla att engagera sig i den. Och jag ska försöka se till att alla som vill säga något får det sagt. Så det kan diskuteras både mellan de som har presenterat och panelen, mellan paneldeltagarna inbördes, mellan publiken och panelen. Alla möjligheter är välkomna. Och sedan avslutningsvis då kommer vi att säga någonting om vad som händer under våren i övrigt här. Och det sker alltså ett nytt innovationsforum den 23 maj. Och då är det ett samarbete mellan universitetet och SIP. Och det är ett projekt där som är Europeiska socialfonden finansierar. Men där vi har hittat då samarbetsformer som har blivit ganska avancerade. Och projektledare för det är Pierre Bignola, som inte kan vara med här, men en av studenterna som inblandar, David, kommer att presentera vad det projektet går ut på. Och sedan så kommer vi att sammanfatta
hela i början på juni när alla tre innovationsforum avslutar kommer vi också sammanfatta det här i en text där inte bara jag utan också fyra studenter, det skrivs nämligen två uppsatser på C-nivå, kandidatuppsatser kring det här projektet. Ett som just går ut på att fördjupa analysen utav länets sociala företag i samspel och ett annat som kommer att belysa vad har då studenterna kunnat få ut av det här projektet? För det är inte bara ett utredningsprojekt utan det är också ett undervisningsprojekt och kanske också blir en del utredningsprojekt. Det får vi se. Så är det hela upplagt. Den sista bilden kommer jag tillbaka till vid avslutningen här. Då, Christer och Ingrid, är ni välkomna fram här. Ja, hej och välkomna och kul att se så många komma hit idag och lyssna på vad Ingrid och jag har att säga. Det här projektet eller den här idén den fick vi för ett år sedan och vi har presenterat den för ungefär 40 människor i kommuner, landsting, inom affärsvärlden och så vidare. Så ni är inte de första som får se det här. Jag kallar det alltså Gottfrids lada. Och det är en byggnad som finns ute i Grimslöv i Kronobergslön. Här är det ni ska få se idag. Först ska vi presentera oss själva. Vi ska presentera vår vision eller affärsidé. Verksamheten var för just ett socialt företag som är väldigt viktigt för oss. Vi vill presentera de behov som vi har identifierat. Företagsformer och hur vi går vidare från här. Ingrid som står här, hon är norrländska som råkade hamna i Växjö av en ren slump. Och till slut så hamnade hon på nätverket SIP och det var där vi lärde känna varandra. Hon var handledare och jag var arbetslös, det är fortfarande. Ingrid har jobbat med kooperativa företagsformer tidigare, bland annat startat föräldrakooperativ och lite annat sånt där. Och ja. Ja, Christer, han är en blekinge som hamnade här uppe och har studerat vid det här universitetet. Han är en väldigt duktig beteendevetare. Alltså. Ja, och projektledare, utbildad här i Växjö väl? Ja, och vi har valt att jobba tillsammans då. Vi har en storslagen vision, det är många som säger det. Och alltihopa går egentligen ut på att vi ska vilja skapa ett mervärde för alla de som på ett eller annat sätt kommer att delta i det här. Och de är då alltså företagen som finns runt sjön Åsnen. Det är personer som står långt från arbetsmarknaden av olika skäl. Det är turister från nära och fjärran. Ja. Och framförallt kanske också då de som bor nära Växjö, Alvesta, Tingsryds kommuner. Så här ser ladan ut idag, eller i september ser den ut sådär. Och inuti så är den ju väldigt skamfilad och sådär. Och används som lager. Men det är så här vi vill att det ska bli. En gång i framtiden. Med café och en stor festlokal bland annat. Det här kommer att ske i etapper. Och den allra första etappen det är att försöka förvärva den här ladan från ägarfamiljen som äger den och göra en ombyggnad. Det är många stora projekt i det här projektet och vi kommer att gå steg för steg sakta men säkert. Två av de viktigaste ingredienserna i det här det är alltså att skapa ett showroom där alla företag som finns runt sjön Åsnen har en plats, kan få en plats att visa upp sina produkter för besökare. Så att besökare kan hitta nya produkter, aha-upplevelser på att oj, finns det också? Det vill vi ut och titta på. Man ska kunna smaka, känna, lukta på produkter som kommer från Åsnen i vårt café. Även utveckla produkter. Ja, till och med det. Och
Vi ska kunna ha möjlighet i den här stora lokalen som ni såg tidigare. Ha bröllop, konserter, teatrar, ja, vad nu företagsevent av olika slag. Och då har vi redan tankar på att kunna samarbeta med andra parter, bland annat en teater. Men det är bara tankar än så länge. Vi har också planer på att skapa mycket boende genom vandrarhem eller stugor. Mm. Kanske en kombination. Vi planerar också att ha projektverksamhet i egen och i andras regi. Kan exempelvis vara att nätverket SIP vill hyra in sig i lokalerna för att genomföra något projekt där. Mm. Och det är ju våra fyra huvudverksamhetsområden vi vill ha intäkterna ifrån. Men det kommer ju också längre fram i kommande projekt. Än så länge är vi ju bara på idéstadiet. Alltså utveckla, dessutom då ska vi också projekt, utveckla projekt av olika former och sprida de här idéerna på olika sätt. Det här kan vara en idé. Det här är bilden tagen från Dackestoppet uppe i Virserum. Och varför vi har tagit med en trädgård, det är därför att det finns väldigt mycket rehabilitering i en trädgård. Både för arbetssökande som vill ut på arbetsmarknaden igen, men även i ren stresshanteringssyfte. Och det är liksom lite grann av våra tankar att vi tänker oftast längre än steg ett. Mm. Det finns andra aktörer som kan vara intresserade av det här också. Men varför ett socialt företag och varför just Gottfrids Lada? Vi menar på det att för att bli lyckosamma i affärsvärlden eller i den sociala världen så måste man kunna identifiera ett eller flera behov som man ska uppfylla. Och därför vill vi berätta varför vi vill ha ett socialt företag. Och varför i det här fallet, det är också att berätta om målet med Gottfrids Lada. Och här är några varför. Jag tror att de flesta av er här kan identifiera sig med något av de här. Det är en idé om att växa, både som människa och som företagare. Det handlar om att få ett eget arbete, en egen inkomst, bland andra. Vi har identifierat två behov. Det är arbetskraften som inte används. Och det är företagen runt Åsnen. Öppet arbetssökande i Alvesta, Tingsryd och Växjö. Vecka 15 i år. Enligt AFs hemsida. Det är några stycken. Och det finns ungefär cirka 100 företag runt Åsnen. Oklart riktigt hur många det är. Men tillsammans kan vi sätta ett litex-tecken här då med Gottfrids Lada. Att det ska ge någon effekt här. Arbetskraften som inte används, ser ni här. Det kan också vara folk som har ett arbete men som vill byta karriär i livet. Som kan testa sina idéer hos oss. För företagets del gäller det att få större exponering. Fler kunder och en längre säsong och det då tillsammans skulle innebära en ökad försäljning. Tidigt började Ingrid och prata om vad som är viktigt med ett socialt företag. Vad som är viktigt för oss för att driva det här företaget. Och vi kom fram till fyra grundläggande principer. Vi ska ta dem mycket, mycket kort här. Och inte bara det, utan för oss så är ju den kooperativa tanken väldigt, väldigt väl grundad i hela vår filosofi. Precis. Att utgå från ett existerande behov, det är ju... Ja. För att om man inte har ett existerande behov så har man inga kunder och man har inga som vill köpa produkterna eller vara med och producera dem. Mål och medel. Att ha ett klart definierat mål med vad det är man ska göra. Och det skulle kunna stå här också vad man inte ska göra. Det kan många gånger vara väldigt viktigt att ha. Målet för oss i det här fallet är alltså att skapa ett socialt företag som kan ge många möjlighet till en egen försörjning. Och medlet till det är att uppnå
det är att hjälpa till med att öka försäljningen och utveckla småföretagandet som finns inom Åsnenregionen. Vinsten, Bengt talade om det innan, att inget utdelar någon vinst. Och lön och frivillighet. De som arbetar i företaget ska ha en riktig lön. Och ingen ska behöva komma till Gottfrid Slada utan att själva vilja det. Ingen ska bli tvingad till det. Det finns ju kanske andra skrämmande exempel på det. Mm. Här är våra närmsta grannar. Faktiskt. Och det här är jätteviktigt. Det ska skapa ett mervärde för alla. Ingen ska behöva känna att de har blivit att det har kommit en konkurrent till byn. Några saker som talar för oss för Gottfrid Slada. Det här är, vi hade jätteproblem med att sålla ut dem här, för det fanns så väldigt mycket som talade för det här, tyckte vi. Va? Men vi har nöjt oss med några få stycken. Något som vi inte själva påverkar. Den 24 maj om 2 år så öppnas Sveriges 30:e nationalpark i Åsnen. Och det är bara ungefär 4-5 kilometer ner till den nationalparken. Antalet besökande i Åsnenområdet har stadigt ökat varje år de senaste åren. Och det finns ingenting som säger att det skulle bli annorlunda i framtiden. Och vi har ju klart definierade mål för vårt sociala företag som är den viktigaste biten för oss. Att det ska drivas i social företagarform. Och så har vi 3 klart definierade kundgrupper. Det är de arbetssökande. Det är företagen runt Åsnen. Och det är de besökare och de som kommer till Åsnenområdet. Vi har en plan här uppe. Den finns inte nedskriven riktigt ännu. Men vi är väldigt överens om hur den här planen för hur verksamheten ska bedrivas. Det är vi väldigt klara på. Mm. Och så har vi också en idé om hur det här skulle kunna finansieras. Och gå till. Ja. Vi ska visa på 2 möjligheter till företagsformer här. Vem som ska äga ladan och det sociala företaget. Vi har idag ett jättegott samarbete med ägarfamiljen till ladan och de tycker att det här är ett otroligt trevligt och roligt projekt och vill verkligen se att det här kommer igång. Men det här är en möjlighet att skapa ett bygdeaktiebolag. Det finns kanske andra, du gör det naturligtvis. Alla som är intresserade av att utveckla Åsnenområdet kan vara medlemmar i det här. En andel skulle kunna kosta exempelvis 1 000 kronor. En person, en röst, oavsett hur många andelar man äger. Och varför det då? Varför är det så himla viktigt? Jo, fastigheten ska stanna i bygdens ägo. Ingen ska kunna tillskansa sig 51% av alla andelar och sen bygga om det till en köplada, exempelvis. Eller kasino eller vad som helst. Och det är Bygde AB som kommer att äga fastigheten och förvärva fastigheten. Och så naturligtvis ingen utdelning. Det sociala företaget, i den här versionen så är det ett ekonomisk förening, ja, som ägs av sina medlemmar. Och det är den som kommer att driva den huvudsakliga verksamheten i Gottfrid Slada. Och sammantaget betyder alltså detta. Socialt förankrat. Åsnenföretagen får en exponeringsyta för sina produkter. Många kanske får en egen inkomst. För många så skulle bara det vara skäl nog för att starta det här. Samhället sparar pengar genom att ge att människor kommer i arbete. Det finns beräkningar på att en arbetslös människa kostar allt ifrån mellan 750 000 till
1,3 miljoner. Beroende på hur mycket samhällsinsatser man måste sätta in. Och turist och närboende får ytterligare ett besöksmål att utgå ifrån kanske. Och sen har vi vår lilla slogan längst ner där vi... Det här är en idé som är för bra för att inte bli verklighet. Och citera Paulo Coelho. Impossible is just an opinion. Så vi ger oss inte i första taget. Nu ska vi gå från tanke till handling. Och vi vill verkligen kunna inleda en bra förstudie med riktigt mycket muskler så vi kan ta kontakt med de konsulter vi behöver för ombyggnaden och beräkningar för vad olika delar av det här projektet kommer att kosta. Och att vi kanske kan komma igång med en del av projektet så småningom. Och besöka samtliga företag runt Åsnen och få med oss företagen på den här resan. För det är ju, vi bygger det här tillsammans med företagen runt Åsnen. Och de frågor vi vill ha besvarade mycket kort. Alltså det är ju, är vår idé ekonomiskt försvarbar? Kommer det att kunna ge någon ekonomisk utdelning så att vi kan, folk kan verkligen få ett arbete där? Och är den genomförbar i den formen som vi har skisserat här för er nu idag? Om frågan blir ja efter den här förstudien, hur går vi då vidare för att få tillgång till de här pengarna som behövs för att starta? Och där försöker vi redan nu kontakt med en erfaren mentor. Gärna någon från näringslivet som kan hålla oss på spåret. Och som kan ställa de där obehagliga frågorna. De där som vi inte har svar på än. Men som är så himla viktiga. Just för att vi inte har något svar på dem. Vi söker även kontakt med personer eller grupper som kan vara intresserade av att stödja verksamheten ekonomiskt. Och det kan ju vara av olika slag då. Och tipsa oss gärna om ni har kunskaper om människor och organisationer som skulle kunna vara intressanta för oss att ta kontakt med. Så, vi tackar för oss. Det var en kort presentation. Vi försökte hålla den jättekort idag. Ja, det har ni lyckats med. Tack ska ni ha. Tack. Då får jag be panelen ta plats här till vänster och du lämnar mikrofon till dem. Ja. Okej, tanken då alltså att ni ska ställa några konkreta eller tekniska som det ibland kallas frågor till Christer och Ingrid här innan vi går vidare då med studenternas rapportering från sin undersökning. Men så varsågod den som vill börja i panelen. Först vill jag säga väldigt spännande initiativ. Mycket trevligt måste jag säga att ett sånt här initiativ, det behövs verkligen. Jag funderar lite på, för ni har väldigt många ben. Ni pratar bröllop, ni pratar showroom, ni pratar café. Har ni tänkt någonting på vad som händer om tre av dem funkar exempelvis och ett inte fungerar? Har ni planer på att i så fall lägga ner det och satsa på någonting annat? Eller tänker ni låta de andra tre försöka stötta det fjärde då eller något sånt där? Eller hur? Ja, tanken är ju att varje verksamhet för sig ska ju på något sätt bära sina egna kostnader. Så att funkar inte det ena så ja, till en viss del så kan man ju gå in och stödja det kanske med annan verksamhet. Men precis som i alla annan affärsutveckling eller andra affärssammanhang, är inte den här produkten du säljer lönsam så får man ju avveckla den. Det är ju helt självklart. Och sen har vi faktiskt en idébank på kommande projekt och projekt som vi kan plocka in både egna och projekt utifrån. Och när vår affärsidé nu blir mer känd hoppas vi på att det kommer mer externa projekt också som kan bo hos oss. Och då får vi ju in hyresintäkter från dem också. Vilket projekt tror ni själva är bäst eller mest lönsamt? Vilket är favorit? Jag lutar nog åt att den här eventdelen skulle kunna vara en
med rätt marknadsföring och rätt innehåll. Att den som hyr in sig kan få precis det de vill ha. Inte att ja, så här ser lokalen ut, ta det eller liv, take it or leave it liksom. Utan man hjälper till med att jaha, vi vill ha kristallkronor, ja men då fixar vi kristallkronor. Vi vill ha lila backdrops och rosa gardiner, ja men då fixar vi det liksom, va? Men det kostar ju naturligtvis. Det är bara att betala, va? Ja, det är. Okej, då gör vi det. Alltså service. Mycket spännande, och jag företräder ju verkligen det här med socialt företag. Jag tycker ser verkligen fram emot det här. Jag tänker på det här med, det finns ju redan en del, vi pratade, eller Bengt pratade om det här med social franchising, att macken håller på. Det finns, jag tänker på Le Mat och Café Rekommendera, där man liksom inte behöver starta från scratch. Har ni varit funderat på dem, att just med kaféet och med bed and breakfast? Det har vi inte gjort, nej. Nej, för det är ett tips från mig. Att tack. Det liksom är, de är ju, ja, det här med nät och att dra nytta av varandra. Man behöver inte uppfinna vid hjulet varje gång. Utan det är helt onödigt, ja. Det jag funderar. Tack. Jag glömde att påminna att ni som nu säger att ni berättar vilka ni är lite mer. Jag var ju väldigt kortfattad. Ja, jag heter Magnus Stenbänke. Jag jobbar som försäljning- och marknadsföringskonsult. Jag har jobbat väldigt mycket på sista tiden med innebandyn i Växjö och Fortnox Arena, och ett initiativtagare till den och byggt upp arenan och dratt igång den verksamheten. Jag kommer att lämna den nu inom kort för att gå vidare med lite andra uppdrag. Jag också deltar väldigt, väldigt mycket i många nätverk, bygger hela min affärsverksamhet på relationer och ja, sociala nätverk och sånt. Så att det är sånt som jag förespråkar väldigt, väldigt mycket. Och jag heter Barbro Holmgren Lange, och det här med pust är inte pust, utan det är pust. Och det betyder partnerskap för utveckling av socialt företagande. Och det är, jag har hållit på i 10 år ungefär att diskutera det här med hållbara affärsidéer och bygga nätverk. Inte bara inte Växjö, utan mer nationella nätverk. Och bland annat med städservice och med café, rekommendera. Och lokalt har jag varit med och byggt upp ett socialt företag som heter Atrium. Jaha, jag heter Peter Hoglar och jag är den här Chief Executive Officer, eller regiondirektör i vanligt tal, i på Regionförbundet Södra Småland. Och vi har ju då ansvar för det regionala utvecklingsarbetet i länet. Och om du står för pustet så får väl jag stå för stånket och stönet då. Jag har en liten fråga till er, och det gäller tillgängligheten. Ni ska ligga vid Åsnens norra strand. Vilket är fantastiskt fint givetvis, och kommer att vara en del av det nationalparksområdet. Men det ska också ta sig människor till er. Och det ska ta sig människor dit som vill ha den här eventen. Eller att rent av hitta er där ni är idag. Hur tänker ni kring det? Gottfrids lada ligger cirka 2 kilometer från Husebybruk. Och dit hittar väldigt många. Det ligger alltså på vägen mellan Växjö och Emhult. Man kör helt enkelt in där vid Husebry, och sen är det 2 kilometer längre fram på samma väg. Det är väldigt lätt att hitta. Det finns gott om parkeringsplatser. Husby, och vi har pratat om, ja, vi har diskuterat det här. De vill gärna att vi skulle varit igång redan denna sommaren. En idé som finns är att det ska finnas en matarbuss eller en hästdroska som ska köra mellan de här 2 ställena. Husby Upper Class. Gottfrids lada är bondekultur alla 1930-tal. Och Husby såg det här som ett wow, perfekt komplement. Vi vet också att det finns riktigt bra med bussförbindelser mellan åtminstone Växjö och Grimslöv. Hur det är med Alvesta och så vet jag inte däremot. Men mellan Växjö och Grimslöv finns det bra bussförbindelser. Och sen, beroende på vilka typer av event vi kommer att ordna, så är det mycket möjligt att det går bussar från Växjö direkt till det eventet. Och det vet jag, det förekommer väldigt mycket uppifrån de trakter där jag är.
Ja, jag heter Nils-Erik Persson och jag är verksamhetsledare för Styrelseakademin Sydost här i Växjö. Vi omfattar Kalmar, Blekinge, Kronobergs län och jag hjälper företag att utveckla sitt kunskap i styrelsearbete och hjälper också bolag att få duktiga ledamöter till sina styrelser. Ja, jag kan väl också tacka för intressant idé ni har där. Jag funderar lite på det här med hönan och ägget. Vad kom först? Var det så att ni såg en lada och sen tänkte, vad ska vi kunna fylla det med? Eller var det så att ni först funderar på att vi ska jobba med ett socialt företag och sen efter det så hittar ni en lada? Ja, du får ta det först. Det var så här att vi träffades som sagt var på organisationen SIP här. Jag som handledare och Christer som arbetssökande. Och på något sätt så stämde våran arbetskemi väldigt, väldigt väl. Och vi kom på att vi vill jobba tillsammans. Och vi började diskutera, det var självklart ett socialt företag för oss båda två. Av personliga skäl egentligen. Och vi diskuterade, vi bollade affärsidéer mellan oss. Och, men ja, det var lite segt. Och till slut så funderade vi, ska vi verkligen jobba ihop eller hur är det? Ja. Jo, men det ska vi göra. Det är helt klart. Vi ska jobba tillsammans. Det ska vara ett socialt företag. Och sen var jag hemma och var sjuk. Och du var ute med SIP på Grimslöv. Och vart lite less, så han fuskade och schappade. Var det på lunchen? Jaha, det låter lite bättre. Och så gick han ut, och Christer är en ganska duktig fotograf. Så han gick ut på en promenad. Och så såg han bara den här väldigt stora byggnaden. Och just då så såg han handelshus på taket. Och så ringde han till mig och så sa han, Ingrid, jag hittar en lada, du måste. Den måste vi prata om. Nej, det duger inte, sa jag. Du måste köra ut mig dit nu. Och det här var på en fredag morgon. Fredag lunch var vi ute vid ladan första gången. Och då sa jag, nu kör vi. Det här är våran idé. På den vägen är det. Tack. Får jag fråga Dennis, får en idé komma till på det här sättet? Ja, det känns ju bättre att man först har en idé när man hittar först en lada. Ja, alltså saken hör också att innan jag såg den här texten handelshus på den här ladan så hade du varit på en inspirationsdag eller ett stormöte med Destination Åsnen. Och då hade vi pratat liksom om, ja det var ju intressant liksom. Och så när jag var där och såg den här ladan, då kopplade jag ihop de här grejerna. Mm. Jag heter Madeleine Kasberg och jag är studentrepresentant och det finns inte så mycket att säga om mig. Jag läser på EVD-programmet och jag älskar min utbildning och mina klasskamrater. Och det är inte så klyschigt, det är faktiskt sant. Jag har en fråga. Jag får tacka så mycket för presentationen. Ni sa att när Gottfrids Lada kommer till byn att man inte ska se som en ny konkurrent eller så. Och då tänkte jag, hur ser ni egentligen på konkurrensfrågan? För jag vet att vi har i intervjuerna bland annat intervjuat Vandrahem och liknande. Hur kommer inte de känna att ni är en konkurrent till dem? Och hur ska de se er som en samarbetspartner i så fall? Eftersom vi egentligen vill samarbeta med de flesta företagen runt Åsnen. Och Åsnen utvecklas otroligt just mycket nu. Och hela besöksnäringen ökar och därför behövs det mer sängplatser, bäddar. Så jag tror inte att vi blir en konkurrent på det sättet. Sen olika event, marknader, då kommer det andra företag till oss att jobba med. Så jag tror att vi blir ett komplement. Jag tror att vi blir en bra samarbetspartner för många företag runt Åsnen. Tack så mycket. Ja, jag heter då Katrin Rydström, jobbar på Destination Småland som är utvecklingsbolaget för besöksnäring här i länet. Vi ägs av Peter kan jag säga, det är ett helägt, regionförbundet äger detta bolaget helt och hållet. Jag kan väl säga också att intressant för mig i sammanhanget är att jag faktiskt började med ett tomt hus och startade en verksamhet, Lantcaféet Gör. Det var en lanthandel helt utan vatten, avlopp, el. Vi gick till 100 000 besök på 8 år på noll. Så att det går.
Dock har jag dock inte så mycket erfarenhet av socialt företagande, mer än att jag har varit med och drivit föräldrakooperativt dagis, men det är många som har. Utan jag är ju mer intresserad av besöksnäringsdelen, och i mitt jobb som marknadskommunikatör så jobbar jag ju mycket med företagen ute, bland annat om runt Åsnen, mycket med Husby, som jag vet har olika synpunkter. Men en roll där är att vara med och utveckla dem och samordna dem i marknadsföring framöver. Och sen så, vad som intresserar mig mycket då, det är ju den kommersiella delen, eftersom jag kan inte så mycket om socialt företagande. Jag tycker idé är mycket intressant, men i ärlighetens namn så är jag lite tveksam till intäkterna. Och min fråga är ju då att ni har ju ett ben som är ganska viktigt att stå på. Det är ju samarbetet runt Åsnen med företagen. Jag tror många kan vara villiga och tycka att de ska ha ett fönster till, men är de villiga att betala för att vara med där? Har ni diskuterat det någonting? Vi har diskuterat det ganska mycket sinsemellan, och det är ju också en sak som vi måste nu i förstudien ut och prata med företagen och diskutera. Det finns många lösningar, många ekonomiska lösningar för den biten. Och det vill vi diskutera med företagen runt Åsnen. Alla företag kommer inte att kunna få plats hos oss, men de som vill. Det kan vara allt ifrån att man hyr sin plats till att de är med på event och så vidare. Vi kanske säljer på kommission. Det finns många lösningar på det, men det behöver diskuteras med företagen. Mm, tack för det. Får jag passa på att fråga om vi fortsätter den här kedjan, att du känner dig ägd utav regionförbundet, och skulle du kunna, kan man tänka sig att turistverksamheten kunde köpa in sig en sån här verksamhet i en sån här anläggning? Jag ska bara säga, känner mig ägd, det har ju inte så mycket, det är ju rena fakta att vi är ägda. Och om turistverksamhet skulle kunna köpa in sig, det ligger ju väldigt mycket i bolagets uppdrag, och där finns inget sånt uppdrag att vi köper in oss i olika verksamheter. I så fall, om det här är en bra affärsidé och ett besöksmål som vi skulle vara med och utveckla, då kan vi ta in det i vår marknadsföring och stötta det på olika sätt. Det är ju så vi jobbar. Ja. Och vi kan också utbildningar och erbjuda. Vi jobbar med Kurbit, som är en speciell form för utbildning där man kan förkovra sig som företagare just i besöksnäringen. Men inte direkt gå in ekonomiskt. Då får ni gå direkt till Peter i så fall. Ja. Jag tänkte närmast att det ska bli ett showroom, och även turistverksamheten i Kronobergs län vill show upp sig. Ja, alltså det blir ju ett övervägande när vi lägger marknadsplaner, men vi marknadsför oss inte särskilt mycket på plats till turister som redan är här, utan vi är ju i storstadsområdena i Sverige, vi är i Danmark, vi är i Tyskland och försöker framförallt få hit exportintäkter från våra grannländer. Det är ju den enda export som faktiskt inte kan flytta utomlands. Mm. Så att vi inte så mycket på plats, men är det så att man skulle kunna visa höga besökstal och så vidare, så kan man ju överväga. Det kan man. Ja, okej. Okay. Tack. Jaha, tack för de här kommentarerna, och då stannar vi alltså vid panelen den här gången, och istället nu så ber vi studenterna Linnea och Karl att komma fram och presentera den här första inventeringen av vad Åsnenföretagen kan tycka om en sån här idé och möjligheten att inte konkurrera men väl samarbeta. Ja, jag heter Linnea Eriksson. Och jag heter Karl Molin. Och vi båda två läser då första året här på Linnéuniversitetet på ett program som heter Enterprising and Business Development. Och det vi ska berätta för er idag är resultatet av den inledande undersökning som vi studenter har gjort då, och Ingrid och Christers vägnar. Mm. Linnea, kan du säga någonting? Vad är det särskilda med den här utbildningen? Med namnet? Det särskilda är att den är inriktad på entreprenörskap och affärsutveckling. Och ni sitter och häckar hela tiden här på universitetet, eller? Nej, den är praktiskt lagd. Så vi ska ju så mycket som möjligt ut i den riktiga världen och arbeta med företag. Ja. Yes, om undersökningen. Då har vi syftet med undersökningen var då att titta på... Hör ni nu? Oj, nu hör jag mig själv också. Det är att undersöka behovet av och samt intresset för en samlingsplats som Gottfrids lada är tänkt att utgöra.
Och vi fick då en företagslista av Christer och Ingrid som vi sedan tog kontakt med och försökte i den mån det var möjligt komma ut till företagen och hålla ett möte. Men i vissa fall så blev det även telefon. I själva undersökningen så blev företag från en rad olika branscher. Det är bland annat boende, konferenser, det är guideföretag, det är mat och café och matproducenter. De flesta av företagen, de är ganska små och de har startats under 00-talet. Men vi har även några företag som är lite äldre, till och med från 1940. Som sagt så är det ju mellan 1 och 6 anställda på företagen och oftast så är det familjemedlemmar som är delaktiga i företaget. Och det är dels deltid, men även hobbyverksamhet som är anställningsformerna på de anställda, men även säsongsarbete och i vissa fall fulltid. Vi är medvetna om att det blev en del bortfall utifrån den listan av företag som vi fick. Utan med svenska mått mätt så var det ganska lågt, fick jag höra, men internationellt var det helt okej. Vi fick nästan hälften bortfall och det var bland annat brist på tid och även intresse. Så nu går vi vidare till. Företagen använder idag flera olika sätt att marknadsföra sig. De flesta använder hemsidor och sociala medier. Och som ni ser så är även posten annat ganska stor. Och det är då till exempel provsmakningar, möten och via destination Åsnen som de har angett där. Och här tittar vi på hur försäljningen sker vid företagen och i de flesta fallen så är det ju via företagets egna lokaler, över disk, som försäljningen sker. Men vi har även en viss del distans och det är ju inte bara, då tänker man att det är på utöver länets gränser. Sen har vi även annat där, då var det att man säljer direkt till kund eller via andra företag eller direkt till företag. Majoriteten av företagen säljer egenproducerade varor året runt. Och de som inte gör det säljer främst under sommaren och hösten, men det var även något enstaka företag som bara är aktiva under vintern. Ja, här har vi då hur de upplever att sina kunder eller potentiella kunder hittar dem. Och det är de flesta tycker ju faktiskt att det är svårt för kunderna att hitta ut till dem och de argumenterar eller de motiverar det med att det är bristande skyltning som är orsaken. Sen var det även att nej, det var inte. Nej, vi går vidare. Hur man ska öka efterfrågan på deras produkter i Åsnenområdet tycker de att det bästa sättet är att skapa fler aktiviteter. Och olika typer av aktiviteter är då samarbeten mellan olika samhällen som ligger kring Åsnen. Och även mer marknadsföring och samverkan i olika regionala och internationella nätverk. Ja, jag läser frågan här istället för att vara så långt. Skulle det vara bra för dig och företaget om det i Åsnen fanns en annan fysisk plats än din egen, där en del av företagets produkter visades upp och på så sätt lockade fler kunder att besöka ditt företag och såg ditt fulla sortiment? Och här har vi ett ganska rungande ja-svar. 72% tycker att det här skulle vara positivt och de upplever att det skulle vara en fördel med ännu en reklamplats, som de uttryckte sig. Vi ser att nästan 2/3 av företagen redan är aktiva i befintliga nätverk och det är då bland annat destination Åsnen och egenkomponerade nätverk företagen emellan. De som inte var med i några nätverk i nuläget sa bland annat att de inte visste om att det fanns eller att de inte kände något behov av det. Och ibland även att inte tiden räckte till. Och här tittar vi på utvecklingsbehovet eller planerna. Och där ser vi att över hälften har ju faktiskt planer eller behov på att utveckla. Och det är väl så med företag, man vill väl alltid sträva lite högre. Det var
Några var ju nystartade helt och de ville ta en andningspaus som de kallade det och se hur det ter sig innan de går vidare på att utveckla. Ja, Destination Åsen har ju en målsättning om att öka antalet sängplatser med 30% inom de närmaste 3 åren. Och som ni kan se så är det ju väldigt övervägande att företagen tror att det är bra för deras verksamhet ifall antalet sängplatser ökar. Då de menar att fler besökare till området kan leda till fler kunder. Och de som har svarat nej då menar att de inte berörs av antalet sängplatser i området. Och här var då sista frågan. I Gottfrids lada kommer det att finnas plats för olika typer av aktiviteter som konferenser och fester med mera. Skulle ert företag kunna dra nytta av en sådan verksamhet och i så fall hur? Och här ser vi att det är inte en enda som tycker att det är något negativt. Utan 83% svarar ju faktiskt ja på denna. Och de motiverar ju med att det kommer ju leda till en ökad försäljning, en ökat antal besök, ökat allmän medvetenhet. Och sen var det några som tyckte att så länge det inte konkurrerar direkt så är det annat positivt. Ja, vi vill tacka alla företag som har varit med i undersökningen och nu är det dags att ställa frågor. Från panelen. Tack ska ni ha. Ja, ska vi köra igenom som från vänster till höger här från räknat som vanligt? Eller? Ni får börja var ni vill. Har ni gjort något som helst? Jag kör lite på ditt spår där med investeringar. Har ni kollat upp hur mycket de är beredda att lägga, de som säger de är positiva? Hur mycket ni vill att investera eller någonting? Det har inte varit några frågor om just kostnaden eller för det här samarbetet. Så det har det inte varit. Är det någon som har ställt frågan tillbaka eller någonting? Inte vad jag vet, nej. Nej. Vi kan säga att alla studenter, ungefär 12, har varit inblandade här. Va? Så att Carl och Linnea har inte varit på vart och ett. Ni pratade om att det var hälften av företagen som hade svarat. Hur många är det? Det är 14. Jag har en liten fråga kring marknadsföring. De pratar om att det är bra att synas i olika sammanhang och det kan man väl tro. Så länge det är gratis så är det gott. Och hur ska man synas? Har de pratat om på vilket sätt skulle det här kunna bidra med en ökad marknadsföring och i så fall hur? Det är ju det här att de får en plats till att visa upp sina produkter och sina företag som de ser som marknadsföring. Och vad är det för typer av produkter som de gärna skulle vilja ställa upp? Är det en skördetröska eller är det en, vad ska man säga, en eldningskorg? Eller vad är det för några typer av produkter man vill ställa ut där? De har inte fått ange några speciella specifika produkter så som de skulle vara intresserade av att visa. Men det är ju produkter ur deras sortiment och det har ju varit från alla möjliga olika branscher som Carl sa innan här då, som har ingått i undersökningen. De får plats i ladan i vilket fall som helst. Ja. Jag såg någon siffra om att det var ungefär 100 företag runt omkring Åsnen. Stämmer det? Eller? Det finns ungefär 100 företag runt omkring Åsnen. Stämmer det? Ja, för mig det var någonstans runt. Jag har inte exakt huvud. Det kan finns en sakkunnig i publiken här. Du kanske kan svara. Min fråga är ju då, fick alla de här 120 företagen möjlighet att svara på er enkät eller? Nej, det var 30 utvalda företag. Okej. Okay. Jag bara tänker så här att det finns ju risk att en del som inte har svarat känner att detta är ingenting jag har. Alltså man får inte kanske hoppa högt och säga, åh vad bra för att 14 har sagt ja till detta.
För det kanske är de 14 som är entusiaster och de andra 14 tycker att det är skit rätt sagt. Och då är man på ruta ett igen, va. Så jag tror man skulle ha en större undersökning faktiskt, för att jag har själv startat företag en gång i tiden med enkäter och de är inte förpliktigande om inte man får folk att verkligen svara ordentligt. Ja, men det är vi medvetna om vi också. Att det här är ju liksom bara första steget för... Med tanke på att det inte har varit blanketter som vi har skickat ut och låtit dem svara på det, så har det ändå blivit intervjuer och de har verkligen fått svara på det de tycker. Sen har vi tyvärr inte alltid i världen, så vi hann ju bara med 12 stycken. Eller 14 var det faktiskt. Ja, jag har en fråga till er. Vilka lärdomar känner ni att ni har dragit utav att få komma ut och möta företagen och se vad de jobbar med och deras intresse för bygden och så? Eller har ni lärt er någonting om typ socialt företagande eller så som ni inte tänkt på tidigare? Ja, alltså man har ju lärt sig rent allmänt om vad socialt företagande är. Man hade ju inte en aning om att det fanns innan och man är ju förälskad lite i idén bakom, men de lärdomar man kan dra av vad man träffar alla, så är det ju att vi är många eldsjälar. Det är ju, de brinner ju verkligen för sitt företag och de har mycket, mycket personliga nätverk. Så liksom, det är ju små samhällen, alla känner alla. Så att det är väl lite sådana små lärdomar jag har dragit. Jag vet inte om du har något. När man förstår, eftersom det är väldigt många små företag, så förstår man just vikten av att samarbete mellan olika företag. Ja, jag skulle vilja fråga er hur ni tänkte när ni bestämde vilka frågor ni skulle ställa. För jag kan tycka att ett par av dem är givna ja-frågor. Om man frågar ett företag om man skulle uppskatta en verksamhet som lockade mer besökare till dem. Och det kan man ju knappast svara nej på. Och det var det väl nästan ingen som hade gjort. Och det var någon annan fråga där man liksom, där ni la ett positivt svar egentligen i munnen på dem. Så hur har ni tänkt när ni har formulerat frågorna? Nej, men vi har ju försökt liksom fylla de här fyra benen som Gottfrids Lada ska stå på. Vi har försökt få frågor som ska passa in på dem så vi kan få liksom svar på det. Men ledande frågor kanske det blev. Det är väl lite sånt vi ska lära oss som studenter. Så, ja. Ja, det är sant. Nej, för då skulle jag kunna tänka sig att en relevant fråga skulle ha varit att kan du tänka dig att engagera dig ekonomiskt eller med hjälp med arbete i en mötesplats som skulle kunna locka fler besökare? Det hade varit, då skulle man kunna få en annan sorts svar, tror jag, för att jag känner ju liksom Åsa till många av de här företagen och de har oerhört svårt både med sin tid och sina pengar. Så jag tror att det är jätteviktigt att tänka igenom vilka frågor man ställer. Många frågor var jättebra, men just de här med lite givna ja-svar är jag tveksam till. Jaha. En sån där fråga som vi kanske... Ja, du kan ta det först, Magnus. Har ni gjort någon uppdelning i bransch? Det är 7 branscher, sa du ungefär då. Har ni kollat av vilken bransch som var mest intresserad av vissa saker, eller har ni gjort någon sån specifik uppdelning? Nej, det har jag inte tittat på. Nej. Det kan vara intressant att veta, eftersom det var ett par olika ben de hade att stå på, så kanske de får en liten känsla av det här var mest intressant bland de företagen vi har pratat med i alla fall. Ja. Jag kan bara haka på det som jag känner till. Trakterna är ganska väl. Är det så att de som har svarat, har de, är det de som ligger närmast Grimslöv? Har ni kommit ner mot Tingsryd så har man sagt att de är inte intresserade? Eller har ni fått uppfattning om det? Jag har varit ända nere vid Urshult. Det är väl södra. Att du vågar ränna dit? Det är det. Så nej, det var inget så vi upplevde. Nej, då kommer jag osökt in på en följdfråga där. Har ni sagt någonting om platsen? Alltså om man vill exponera sig. Ni har sagt att det är inne i Grimslöv, eller? Mm. Ja, vi hade med oss en broschyr där vi visade upp konceptet Gottfrids Lada och introducerade dem för allt. Så det var de med på. Ja, okej. Okay. Tack. Får jag fråga här? Det är fortfarande så i kommunallagen och andra lagar att man får inte stödja enskilda företag. Men om det nu är så att det finns ett allmänt intresse som då i och för sig... väldigt allmänt uttryck som du sa, Katrin, så är det möjligt att göra satsningar som omfattar företagskollektivet, alltså
företagen eller många företag kring Åsnen? Är det inom de politiska ramar som man arbetar möjligt? Du känner inte att du vill svara på den frågan? Nej. Om ni undrar vad jag gör så håller jag på att twittra om just detta här nu när vi håller på här och pratar, om ni undrar varför jag håller på att skriva på telefonen. Jo, det finns möjligheter både att ge stöd till enskilda företag, men det handlar framförallt om kommersiell service på landsbygden då. Och det är väl kanske inte detta det här handlar om i första hand. Sen finns det givetvis möjligheter att stödja till grupper av företag som man gör kring olika insatser då. Men oftast handlar det ju inte om att kunna stödja i själva företaget, utan det handlar om att stödja kring marknadsföringsinsatser och så vidare till exempel. Så att det är ju svårt att stoppa in pengar i enskilda företag. Det sätter ju konkurrenslagstiftning stopp för. Men som sagt, när det gäller kommersiell service och när det gäller framförallt till marknadsföring av företag så finns det möjligheter att göra det. Och i detta fallet är det ju framförallt de medel som hanteras av Länsstyrelsen och Jordbruksverket som är aktuella då. En liten fråga till er förutom detta då. Var det någon av de andra företagen som pratade just om Gottfrids lada som plats och var den är och hur den skulle kunna användas och om den är möjlig att använda till de saker de själva skulle vilja, det vill säga att synas och höras? Nej, inte. Ja, du. Det är nästan så jag känner att vi behöver bjuda in resten av studenterna och svara på den, för inte utav de företagen som jag har varit i kontakt med har de inte pratat om det, men det är möjligt att någon annan vet. Det är en jättefin övergång till övriga delar av studenterna här. Det är också en utmärkt övergång till fruktstunden, och för efter den så blir den här bredare diskussionen kommer igång. Men Katrin vill ha en ytterligare en fråga. Finansiering är viktigt. Jag vill bara fylla på det. Jag har ett ben till att stå på. Det är att jag sitter i styrelsen för Lidl Linné, som ju är delar ut EU-pengar och kommunpengar till projekt på landsbygden. Och det kan vara på gränsen till, alltså inte ett företag som företagsstöd. Däremot är det grundläggande tanken i LIDER-programmet att man gynnar trepartsprojekt där man har kommersiell, ideell och offentlig deltagare och ett underifrånsperspektiv. Så att det ska man alltid tänka på. Nu är denna programperioden slut i princip om man söker nya och här 2015. Men LIDER är någonting som man kan tänka på, absolut. Jo, det ska bli fruktigt. Nej, jag tänkte faktiskt på ESF, Europeiska socialfonden. Så det börjar ju en ny programperiod där också. Och där var jag har suttit i partnerskapet tidigare och det har varit väldigt positivt att stötta socialt företagande. Och hela EU har ju kommit, eller flera länder inom EU har ju kommit längre än vi. Så där finns ju ett sätt att finansiera. Inte för er, men till er. Ja, nu börjar det här bli alldeles för intressant här. Jag ser att Lisa här räcker upp handen. Men jag tror vi får göra så här att spara din fråga här, för nu kommer vi in på det verkligt intressanta. Och vi gör så att vi tackar de presentatörerna och panelen så här långt och laddar med banan, äpple eller päron och återsamlas här 14:30. Tack ska ni ha. Ja, välkomna tillbaka. Hoppas att frukten smakade gott. Nu tycker jag vi ska göra så att eftersom det måste finnas en massa här i salen som har verkligen suttit och känt frågorna bubbla upp och inte fått en chans att ställa dem, därför vi har så välorganiserat upplägg här. Så jag föreslår att vi nu börjar med några frågor från publiken här. Och vi har Leila här med en mikrofon, och hon är vältränad så hon kommer att nå er blixtsnabbt. Så är det någon fråga här från publiken som ni ställer till våra föredragshållare? Varsågod, herr Värnby. Lennart Värnby, jag sitter med ihop med Bengt i den gruppen som driver det här SORIS-projektet.
Och det har varit uppe rent kommersiella frågor kan man säga från panelen där borta. Men en del av det här sociala företagandet och som var med i er presentation, det är ju att bland annat ägna sig åt att få in folk som är väldigt långt ifrån arbetsmarknaden. Och det är alltså då en del av intäktssidan för att driva det här, det gott vi sladar ju. Att man får Arbetsförmedlingen och andra intressenter på den, det är Försäkringskassan. Rehabilitering kan man tänka sig också. Och det är alltså en del av finansieringen, men det måste också då kunna fungera så att det leder till arbete. Så det krävs ju en professionell kompetens och handledning i den här verksamheten som då ska bygga på de kommersiella delarna samtidigt. Och ja, fråga, men jag vill bara skicka med att man ska vara realistisk, man ska börja i rätt ände. Och ni kan ju inte gärna börja med bara sommarperioden i den här ladan som är nu, så blåser det väl rakt igenom. Ingen isolering och sånt, så att en viktig del måste vara att lösa själva ladans, ja, så att den förmår att husera alla de här verksamheterna framöver. Och det är både pengar och sen ägandet som ni var inne på också. Vår intention, det kanske inte har framgått, det är ju en året runt verksamhet, och det gäller ju att vara kreativ och hitta på så mycket idéer som möjligt och inkomstbringande idéer framför allt. Sen sa vi kanske vid ett kort att vi ska ta det här steg för steg, och ombyggnaden utav ladan är ju ett jättestort projekt i sig, och det är vi ju säkert det största projektet, och det är vi väl medvetna om, och vi söker ju kompetens utifrån, för det är ingenting vi ska syssla med. Och så kommer det ju att bli i varje steg, varje delprojekt vi startar, att vi kommer att behöva annan kompetens än den vi själva besitter och starta upp många delar kanske som egna projekt och sen gå vidare och sen får de så småningom självbärande. Det är vår tanke idag, och det är därför också vi känner att nästa steg för studien är så otroligt viktig för oss. Får jag fylla på det och fråga och kanske också låta det gå vidare till Nils-Erik här, som ju undrade vilken ordning lador och idéer hade vuxit fram här. Kommer ladan alltid vara viktig, eller har den varit ungefär som koka soppa på en spik? Den har varit väldigt viktig för er att driva era idéer. Men när de väl så har funnit en form, så behöver det inte nödvändigtvis bli Gottfrids lada så som den ser ut nu. Att det kan vara mer, om vi uttrycker det så, mer modern byggnad som ger husrum åt alla era produkter och tjänster och så vidare. Hur ser ni på det? Och jag skulle gärna vilja kommentera också från Nils-Erik där. Men ja. Ni kan börja. Hur ser ni själva på det? Ja, vi ser inte ladan som en absolut plats eller produkt så. Utan finns det en bättre lokal med modernare lokal som fyller de krav vi behöver för just den här idén, så är vi väldigt tacksamma. Mm. Jag kan säga att det är intressant bara innan du kommer in här, det är att vanligtvis är det så bland kommersiella familjeföretag att allting går ut på att kunna eftervärlden ska minnas företagaren. Så som monument brukar familjeföretag se till att det finns en stor fabrik efter dem, om vi nu åtminstone tar Gnosjöbygden. De slutar som ett stort hus. Här ska ni börja med ett stort hus. Jag vet inte, med det bollar jag vidare till dig. Jag kan väl passa på medan ni håller på där med att det här, det brukar säga det, först var det på skämt, men sen har det blivit allvar, att det spelar ingen roll om vi går åt det hållet eller det hållet, det är dit på att vi ska. Och med det betyder alltså att om det betyder att vi inte kommer till ladan som ligger där borta, utan vi tar den vägen istället för att komma till målet, må det bli så då, va? Det här är det viktigaste, att det sociala företaget och att många människor kan få en möjlighet till en utkomst, en egen inkomst. Det är liksom det primära. I vilken lokal det sen bedrivs, det är inte så där jätteviktigt. Men Gottfrids lada ligger där den ligger, och den är perfekt i det avseendet att den ligger så nära, är så nära Huseby, nära till Växjö, goda kommunikationer, lätt att hitta, och den är stor och det finns utvecklingspotential i den, va? Och det är därför vi håller fast vid den än så länge.
Men och skulle en förstudie visa på att ladan kostar på tok för mycket pengar för att renovera och ordningsställa på det viset som vi vill ha den, då får vi naturligtvis leta efter någon annan byggnad. Ja, okej, ni ser. Ja, jag är gammal bankchef så jag är lite yrkesskadad. Men det är ju så här att min erfarenhet är från gamla tider när jag jobbade som bankchef. Det var att folk hade en idé och man låste sig väldigt hårt vid den här idén. Och så man började i den änden att man först hade idén och sen så när man kom fram till att det fanns inte en chans att förvärva den här fastigheten, så blev man så förbaskat besviken på banken. Man blev besviken på sig själv. Och jag känner så här att det här fastigheten, ladan här, har ni undersökt, är detta en stor jordbruksfastighet? Kan man stycka av detta? Och vad vill man ha för den här kåken? Och sen först efter det kan ni börja kalkulera vad det kostar att renovera och så vidare. Så att ni inte liksom gör massa jobb och sen konstaterar att det går inte att förvärva denna. Då har ni ju liksom kanske bundit er vid en tankegång som gör att ni kan tappa hela idén då. Mm. Ingrid sa innan att ägarfamiljen till den här fastigheten är med på noterna. De tycker det här är en jättebra idé. Vi har låtit LRF Konsult göra en taxeringsvärdering av fastigheten och den mark som skulle ingå då i själva förvärvet. Och då hamnade man på ungefär 300 000 kronor för alltihopa. Sen kanske familjen som äger det vill ha lite mer. Och det beror ju också på hur pass angelägna vi är för att verkligen få den fastigheten, vilket var priset det kommer att hamna. Uppskattat marknadsvärde var ungefär 300 000. Men fastigheten är taxerad till 52 000. Och det är en faktisk siffra som vi har. Och vi har pratat om och vi har muntligt avtal med familjen att det ska vara till marknadsmässigt pris vi inköper ladan om det blir den fastigheten. Men det är också viktigt att veta att det, oavsett om det är 300 000 eller 52 000 eller någonstans mitt emellan, så är det här ju en droppe i havet jämfört med de investeringar som skulle krävas för att realisera det ni har talat om. Ja, till exempel. Även om de kommer från Alvesta. Ni kan få lokal rabatt kanske. Det kanske vi får, ja. Ja. Okej, någon ytterligare fråga från Abel här? Varsågod. Jo, jag tänkte på, ni ska ju ha showroom, café, mat, event och boende och vandra hem. Kommer ni köra allting samtidigt hot, eller ska det vara att det ska gå som det kommer? Helt enkelt ni börjar med någon del först och sen därefter, om det finns utrymme för det, och köra vidare på det. Vi kommer i möjligaste mån att starta upp ett projekt i taget, och det troligaste vi startar med är ju mat- och kafédelen eller möjligtvis showroomet, de två tillsammans. För en sån här stor verksamhet måste byggas sakta och försiktigt. Presentera er gärna innan ni säger er fråga. Anne-Emilia Claesson, Regionförbundet i Kalmar län. Hur mycket ni själva är beredda att gå in med egna pengar? Har ni diskuterat det? Det är en mycket lätt fråga för oss att besvara. Personligen så är vi verkligen kyrkrottor. Vi kan inte gå in med en hundralapp själva, tyvärr. Det finns inte ekonomi hos någon av oss. Däremot går vi gärna in med tid. Vi har lagt ner mycket tid på det här projektet redan. Så vi behöver andra intressenter. Okej, nu kommer panelen in. Ja, en fråga relaterad till det här då. Att anlita konsulter liknande för att göra det här förarbetet, det är ju väldigt mycket pengar. Och sen så är det ju inte heller att ni får inte ett garanterat att ja, detta är ekonomiskt genomförbart. Och då har man kanske kastat ner, jag vet inte vad det kostar att anlita konsulter, 150 000 kronor i soptunnan. Och jag tänkte, de här pengarna, vem kommer vilja att lägga ner dem eller så? Alltså, finns det alternativ till konsulter och dyra experter? Ledande fråga. Tänk på det. Ledande fråga. Vadå? Eller vad?
Det kan dina kollegor i panelen besvara den frågan. Ja, ja, nej, men jag ska förklara på ett annat sätt. Jag tänkte på om ni hade tänkt andra alternativ. Sen får ju de lägga sig om de vill. Jag kanske ska förklara varför jag sa ledande fråga. Den tid då jag hade studenter ute i företag, vilket i och för sig är forntid vid det här laget, då brukar alltid mitt argument vara att de här studenterna kan göra ett jobb, det var småföretag, de var där 2 år, som sparar åtminstone 100 000, och då var det 80-tal, va? Alltså studenter, det var därför jag menar var en ledande fråga, det kom från dig, Madde. Alltså studenter kan naturligtvis göra oerhört mycket mer om de får tid och så än vad lyckas med här den här gången. För här var det kort om tid, va? Okej. Men alltså, svara på din fråga. Det är inte bortkastade pengar att få ett nej. Det här funkar inte. För att om man inte gör den här undersökningen och satsar ännu mer pengar, då är det bortkastade pengar. Undersökningar kan aldrig bli bortkastade pengar. Sen, som svar på din ledande fråga, det finns ju en anledning att vi står här idag, och det är faktiskt att jag och Christer från dag 1 har sagt det. Det har varit jätteroligt om vi har kunnat haft studenter med oss som har följt vår utveckling och vår process. Och det var därför vi tog kontakt med Bengt, och vi hoppas ju verkligen att det samarbetet fortsätter. Ja då, Magnus är laddad nu. Ni har ju pratat om att ni ska hjälpa arbetslösa och de ska få vara där och jobba lite. Har ni tänkt på några, hur många människor det ska sysselsätta på sikt? Ja, vi har funderat, men vi har lite svårt att svara på det idag eftersom vi fortfarande bara är i det stadiet. Men någonstans runt 20-30 aktiva i verksamheten när vi är i full gång är vad vi kan se idag. Ja, när jag jobbade för Växjö Vipers i början så satt vi nere på Linnégatan där det här Hovslivs ligger nu. Och det är också en social grej. De har ju fått bygga sina, eller gjort om lokalerna väldigt mycket själva. Är det något ni funderar på att ni skulle kunna göra det som ett visst projekt, att låta folk som har kompetens men inte i arbetslivet att faktiskt få använda den kompetensen till att kanske bygga snickra eller göra saker där ute? Det är väl snarare en självklarhet för oss. Mm. Kan vi få arbetslösa snickare, arbetslösa byggarbetare ut i vår verksamhet, så är det ju ett dubbelt plus. Det är ju det hela verksamheten går ut på. Jag har en liten fråga som kanske inte kommer lite vid sidan om nu. Det är ju rätt så spretigt det här projektet. Men, och man måste ju börja med att lägga första grundstenen. Har ni startat er ekonomiska förening så ni är registrerade bolag? Så ni kan få medlemmar? För det är ju ett sätt att börja finansiera. Att man, det har vi inte gjort. Och det beror på våra privata situationer så att säga. Och det vill vi göra under förstudien. En fråga från publiken här. Samma rad du sitter, Leila. Mm. Och sen har vi Lisa. Yes. David Andersson, student också på EVD-programmet. Mina kära klasskamrater står där framme och pratar. Och det är ju, vi fick upp det här med att använda sig av studenter. Det finns ju bara här på Linnéuniversitetet så finns det linjer för musikproduktion. Där finns linjer för program, inredning, butik, PIB. Marknadsföring och sen så det bästa också, EBD-programmet. Där finns ju väldigt mycket drivna unga människor med kompetens där de lär sig. Så det är ett första tipset. Men sen så blir det alltså mycket snack om idéer och den här förstudien. Ja, men om inte förstudien, alltså om man gör en större förstudie och den faller snett. Att företagen, de... om man får mer information om företag som inte ser Gottfrids lada som något vettigt, alltså, ska ni då köra över, eller ska ni då strunta i det och i så fall köra igång ändå? För att allt det här pratet med idéer och tänk hela tiden, det är väldigt bra, men sen så gäller det också att man, som vi lär oss på våra program, att man måste göra saker och sedan lära sig av handlingarna som man utför. Ja, okej, det kan man göra, men i det här fallet så skulle det kosta kanske väldigt mycket pengar. Nej, men alltså,
I alla projekt så måste man ha delmål, så här liksom etappmål, va? Och vid varje slut på ett sånt etappmål så ska man utvärdera det som har hänt och ställa sig frågan, okej, ska vi gå vidare eller ska vi stoppa här? Och vara så pass kritisk mot sig själv att gärna ta hjälp av andra. Vad tycker du? Är det här, man ska ha en styrgrupp kanske i det här projektet, ja, det bör man ha, som kan tala om att nej, det här håller inte längre. Liksom, va? Det här, nu har ni nått till vägs ände. Nu funkar det inte längre. Och sen går man inte vidare. Liksom, va? Så måste man ju göra i alla projekt. Och gör man inte det, då är man bara dum mot sig själv. Man kan, så om vi gör en förstudie och kommer fram till att men alltså det är inte tillräckligt många företag som vill vara med på det här. Då finns det liksom ingen idé att fortsätta med den idén att försöka engagera dem, för de vill ju inte vara med. Och vad man sätter den gränsen, hur många det ska vara eller något sånt där. Ja, det får man ju se. Liksom, för att kanske är det 25% som vill vara med, så kan de ju kanske man kan starta med den lilla klicken. Och sen förhoppningsvis att de andra ser att oj då, de ökade sin medförsäljning alldeles våldsamt här. Kanske ska vara med i alla fall. Alltså, men det måste man, vid varje etappmåls ände måste man liksom ställa sig de här frågorna. Är det dags att stiga av eller fortsätta? Nu är det först Lisa här, va, som borde ha varit igång direkt efter frukoststunden. Jag ber om ursäkt för det. Men, ja, det är ingen fara. Lisa Öberg jobbar på Regionförbundet. Jag har två frågor, eller ett. Den första, om vi ska vara korrekta här nu med ledande frågor, så det är ingen fråga utan det är med. Ett medskick. Vi pratade om EU-finansiering innan fruktstunden här. Vi bara skickar med ett litet varningens finger där, för att man får ju pengarna i efterhand och ibland är det väldigt lång tid i efterhand, så det är inte helt lysande för en helt nystartad verksamhet att gå på det. Men sen lite kopplat till det som Lennart hade frågan här gällande med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan och slussa igenom just när det är inom besöksnäringen som ni ska befinna er, uppvuxen på en campingplats på Öland. Jag vet att det är inte helt lätt, och då var det två personer som skulle få något runt försörjning av det plus sommaranställda, men det måste ju vara väldigt viktigt att tänka igenom och vilka krav och regler som de har för det när det är helger, nyår, jul, liksom december och är det en fin vår, april, maj och så semestern och sådär. Så det är bara, hur, har ni tänkt kring det någonting just när det är inom besöksnäringen, även om ni har kompletterande, men även events och sånt är ju väldigt fluktuerande liksom i hur mycket man använder. Jag svarar på det jag har. Vi ska försöka svara på det. Ja, vi har ju tänkt och funderat och vi har pratat med Arbetsförmedlingen. Och de har ju ungefär som alla andra som vi har pratat med sagt att när ni börjar komma till skott, hör av er. Vi är jätteintresserade av att vara med. Det finns stöd för, finns pengar som vi kan gå in med i olika faser i den här utvecklingen då, va? I takt med hur många vi plockar in och sådär. Men det är ju liksom inte Gottfrids lada är ju, eller själva idén är ju att vi ska kunna erbjuda arbeten med riktiga löner. Det ska inte vara liksom en fas 3-are eller någon sån som kommer in liksom och gör ett arbete och inte får någon lön för det. Utan bara får sin arbetslöshetsförsäkring. Det är vi inte intresserade av. Alltså kanske under en väldigt, väldigt kort period i början när man testar av, är du lämplig för det här jobbet? Men då ska det vara liksom klart och tydligt liksom att det är några veckor eller högst någon månad. Och alla ska vara medvetna om det också. Ja, det var väl. Får jag bara säga det, alltså att
Jag själv varit inblandad i en organisation som har haft en fas 3 som det kallas. Va? Och jag har fortfarande dåligt samvete för att jag inte mobiliserat tillräckligt mycket energi själv. Det var en ekonomisk förening där jag satt i styrelsen för att vara kreativ nog för att ge ett spännande jobb till den här personen. Vad jag vill ha sagt med det är att om arbetsgivare olika slag, vilka du nu än är, kunde vara lite mer kreativa så skulle oerhört mycket mer spännande jobb och meningsfulla jobb skapas. Va? Och där tror jag vi har ett kollektivt ansvar. En som också känner den typ av ansvar vet jag är Magnus Andersson på Companion, så du hade begärt ordet. Ja, tack. Vi pratade lite grann här om undersökningar och att göra och lite så. Jag skulle vilja ställa frågan till Katrin. Hur tänkte och gjorde du när du startade upp din verksamhet i Ör? Ja, det var ju bra du ställde frågan. Jag satt just och tänkte på massa saker här. Och jag tror att man börjar snabbt prata om förstudier. Och så här. Jag tror man kan göra väldigt mycket själv. Vad vi gjorde som steg ett, det var att finansiera oss själva. Vi fick starta eget bidrag på Arbetsförmedlingen. Kanske inte lika lätt nu, men jag fick det. Och så fick jag lite till som kvinna. Men nu vet jag inte hur ni har det, men i alla fall, alltså man kan använda myndigheter ganska mycket. Första myndighetspersonen, nu vet jag inte om man kan gissa, men det var vi träffade. Det var på hälsovårdsmyndigheten faktiskt, miljö och hälsa på kommunen, som vi var tvungna att ta ut för att den personen skulle bedöma om det var möjligt att göra en godkänd livsmedelslokal överhuvudtaget innan byggnadsnämnden kunde godkänna en avstyckning. Så att det, alltså ta kontakt med miljö och hälsa, ta kontakt med byggnadsnämnd och en annan mycket viktig som är brandskyddsmyndighet. Som ni, så sånt kan man göra just för att titta på lokalen. Och då kanske skulle jag vilja skicka med att kanske ni ska titta på en lokal som inte blir riktigt lika dyr. För att tar man den här från början och gör en förstudie, då kan det vara att man inte blir betraktad som riktigt seriös, för det kommer att bli vansinnigt dyrt för att få det godkänt och få det färdigt. Och så sen tanken Gottfrids lada, den tanken har ni ju med er, men jag skulle bara vilja skicka med att för vår lokal var betydligt mindre, vi köpte den för 4 000 och sen så hade jag ju lyckligt nog lottat med en 1 000 konstnär till man som kunde göra allt jobbet själv. Men det är naturligtvis en väldigt bra tanke att få andra som jobbar som är i behov av arbete och så. Men fundera lite mer på att få det på en nivå som kanske är, om jag uttrycker mig krasst nu, realistisk vad det gäller. För ni vill också ha intäkter så att man kan försörja sig kommersiellt, de som kommer att jobba där. Men den lokalen måste också vara unik, för det var också en väldigt, väldigt viktig faktor som vi hade då. För 97 så var en gammal lanthandel med loppisak unik. Det är den inte idag. Utan man får tänka just för att dra dit folk, få publicitet, PR var det viktigaste för oss. Så att tidningar kom och skrev om oss, TV kom dit och ökade vi omsättningen och sådär. Så att man måste vara unik, men kanske lite mindre skulle jag vilja skicka med. Vi har inte kompetensen och vi har väldigt löst pratat med flera byggfirmor. Mest på telefon, men vi har god kontakt med en byggfirma ute i Grimslöv. Och det kan faktiskt, och det kan inte vi med säkerhet säga, men det kan vara så att det är billigare att bygga om den här ladan än att göra om en mer modern fastighet, säger flera av de här byggföretagen, för att det är i princip bara bygga inuti skalet. Kort sagt, huset med de många möjligheterna. Ja, ja. Precis. Du, får jag fråga dig Katina, eftersom du är inne nu här. När ni var igång då skulle sätta upp ert, om ni någon hade, någon, kanske ni själva hade gjort en marknadsundersökning och visat att det här kommer inte att gå, hade du lyssnat på det? Ja, vi var ju tvingade att göra en marknadsundersökning, annars hade inte Almi velat ha med oss att göra. De var ju också en väldigt, väldigt viktig part. Både ja och nej. Jag tror att vi hade lyssnat på den så tillvida att vi kanske hade riktat in oss efter den. Vi hade nog inte lagt ner projektet, men vi hade tagit till oss det som inte fungerade och gått en annan väg, det tror jag.
Men vi hade ju alltså sådana krav, om man vände sig till Almi till exempel och andra, vi lärde oss jättemycket. Det finns oerhört många att vända sig till även om man inte kan. Alltså man behöver inte kunna så, men man kan, ja, miljö och hälsa, Almi, Nyföretagarcentrum, många sådana. Även om det är ett socialt företag så tror jag att man kan tänka sig så och vända sig till dem som kan företagande. Mm. Vi har ett enormt gott stöd och haft väldigt mycket diskussioner med Companion. Och utan Companion har vi nog inte suttit här idag. Du, har ni tänkt på att Magnus Andersson inte bara är chef på Companion, han är också snickare i botten. Så han kanske kan bygga om ladan till ett billigt pris. Jag skulle vilja, en sak som togs upp här och som ju egentligen går tillbaka till er undersökning här, Linnea och Carl, det är ju den här känslan ni har, eller du har den här tanken att om en blir intresserad av ett projekt bland Åsnenföretagarna så kommer det att sprida sig och fler kommer att hoppa på tåget. Det där är ju en kulturell fråga. Det där skulle hända i Gnosjöregionen, det kan jag säga som jag forskar kring Gnosjö. Men skulle det hända kring företagen i Åsnen, eller de enstöringar som helst vill sköta sig själva? Och den enda som kan någorlunda svara på den frågan är naturligtvis du, Åsa. Så mikrofonen behövs där. Hej, jag förstod att jag inte hördes på kamerorna förra gången, så jag ska presentera mig igen. Åsa Eliasson, projektledare för Destination Åsnen. Vi arbetar för att samla alla som arbetar med besöksnäringen runt den här vackra sjön och i det här området, landområdet som finns där omkring, att de ska samlas och börja paketera tillsammans, se varandra och bli en destination. Vi har arbetat i 2 år och vi har skapat ett varumärke som heter Åsnen. Och under det så presenterar vi och ger vi besökare naturen på riktigt. Liten reklamsnutt där. Så. Om man vill gå i samlad trupp runt Åsnen. Det här alltså att sättet att lära, att man sneglar på vad andra gör och så okej, de gör det, verkar funka, då kan jag också haka på. Så fattar jag upp tankarna. Ja. Ja. Ja, jag skulle väl säga det. Att jag står här är väl ett litet bevis på att man vill arbeta tillsammans. Det här projektet började med en förstudie 2010 som sen blev till ett projekt som i grunden var att man sa ja, vi skulle vilja jobba tillsammans här. Vi visste ju att det skulle bli nationalpark mitt i området. Vi skulle vilja jobba tillsammans här och bygga tillsammans och paketera tillsammans och tjäna lite mer pengar, det är ju grunden i allt detta. Men någon annan ska göra det. Och då anställdes jag som någon annan. Och det är väl lite så att tillsammans så blir vi starka och vi maler det hela tiden. Och nu så börjar det verkligen sätta sig. Och vi har mycket nya produkter i området som också visar på det. Den 11 maj är ni välkomna till vår runt Åsnen där 5 stora aktörer har gått samman. Där mindre aktörer kommer och ställer ut hos de här 5 stora aktörerna och visar upp sina produkter. Då kan ni se Åsnen samlat på den här dagen. Så nog vill man samarbeta och nog vill man gå tillsammans. Och där är det viktigt att få med de stora dragarna i området, att de är positiva till det, för då kommer nog de andra också. Så har vi arbetat och det har fungerat för oss. Sen så beror det nog mycket på vad man har för projektidé och liknande, men för oss har det fungerat. För jag tror att det var det Magnus du var inne på väldigt konkret, va? Hur mycket man ville att betala för att gå med här. Okej, var det någon ytterligare där uppe som ville komma in? Frankie? Ja, Frankie heter jag och jag läser också EBD. Och jag tänkte att om ni behöver finansiering till exempel ytterligare från bidragen ni får och behöver anlita ett investmentbolag, vad finns det för incitament till dem att de investerar i er och köper andelar eftersom de bara har en röst? Bra fråga. Det har visat sig, kanske inte lika mycket i Sverige som i många andra länder, att stora finansiella muskler, företagare, enskilda personer och sådär, de ser ett värde i att kunna bidra till en social utveckling i kanske sin närmiljö, i sin region och så. Va? Och då handlar det inte så mycket om att tjäna pengar utan att kunna ge någonting tillbaka till den region eller den landsända där man bedriver sin verksamhet. Ett sånt exempel
Det är ju Ikea och Kamprad som sitter på miljarders miljarder och som har gett tillbaka väldigt mycket i olika fonder och stiftelser och så här, va? Så att, och det finns, jag är också aktiv sjöräddare kan jag tala om här i Kronoberg, och det finns alltså människor som stödjer den verksamheten med hundratusentals kronor varje år, privatpersoner som tycker att det är en bra verksamhet och som därför vill skänka pengar till olika aktiviteter. Så att det finns människor som och företag och organisationer som är villiga att hjälpa till på det här sättet. Det passar ju bra att vara sjöräddare om man ska jobba nära Åsnen. Det är en bra extraknäck där. Det är faktiskt den sjön i Sverige där det händer flest olyckor. Ja, ännu bättre. Men när det gäller Kamprad så är det intressant att dels är naturligtvis att den forskning som man stöder som ofta är väldigt konkret inriktad som ju också omfattar delar av Åsnenområdet. Forskarna jobbar ju bland annat nere i Urshult. Att den omfattar särskilt entreprenörskap och landsbygdsutveckling. Desto är också viktigt att veta att det har bildats ett regionalt investmentbolag med Kamprad-pengar. Så att det är goda anknytningar i tillägg till den offentliga sektorn som naturligtvis oerhört intresserad och vill att ställa upp här. Eller hur, Peter? Ja, jag misstänkte nästan när jag fick mikrofonen framför mig att det var någonting på gång. Nej, men alltså den offentliga sektorn ställer ju upp rätt stor utsträckning när det gäller näringslivsutveckling, inte minst på landsbygden då. Det som ställer till lite krångel, det handlar ju just om det här med direktstöd till företag och annat som är problematiskt eftersom man inte får göra det då. Men när det gäller en liten kommentar kring detta med socialt företagande, jag tycker du antyder lite grann om att det är större utomlands och det stämmer ju. Men jag tycker också att man ser en gryende intresse ifrån större svenska företag kring sociala företag, socialt företagande överhuvudtaget. Inte bara Kamprad då och Ikea som är duktiga kring det. Ett annat exempel är ju Swedbank som jag har jobbat väldigt mycket och skulle jag vilja säga nästan är det företaget i Sverige som har kommit längst kring socialt företagande. Och det, jag skulle vilja uppmana de företag som vi har då kring att verkligen jobba på det här sättet. Det är ett fantastiskt bra sätt att få ungdomar, att få äldre, att få sjuka, att få handikappade och inte minst att få invandrare in, att få in fot in på arbetsmarknaden. Ett sätt som vi annars kanske inte skulle välja att göra. Vi på Regionförbundet jobbar på lite annat sätt. Vi har traditionellt sett jobbat väldigt mycket med att ta in ungdomar, trainees, studenter. Lisa är ett exempel på en person som började som praktikant hos oss som har blivit en fantastiskt duktig medarbetare som ni inte får rekrytera ifrån oss. Det finns en rad andra sådana exempel hos oss då. Men det handlar väldigt mycket om att vi som företag är beredda att ta ett lite större initiativ och ett större ansvar än man gör som att anställa färdiga personer. Och för mig kan jag säga lite grann, det handlar om någon form av talangutveckling då. Att faktiskt få människor som vill mycket och forma dem till den organisation och den person som du vill ha i din organisation då. Och för våran del har det betytt otroligt mycket. Jag vet att jag tror att Lena håller med, du har jobbat tidigare hos oss. Och jag skulle vilja säga att vi har någon 7, 8, 10 personer hos oss som har börjat så utav totalt 150 personer. Det är rätt bra gjort. Och kan flera företag jobba på det sättet så vore det jättebra. Men jag har en liten passning till er här då ändå. De sociala företag som jag har sett och som fungerar, de jobbar väldigt mycket med någon form av tydlig målgrupp. Jag vet om att ni har pratat om att ni har målgrupper. Men vi kan prata om att man ska jobba gentemot invandrarungdomar eller invandrare. Man ska jobba gentemot handikappare. Man ska jobba mot kvinnor och invandrare och utsatta människor i gruppen och sådär. Ni pratar om arbetslösa i största allmänhet så, och sådana som står långt ifrån arbetsmarknaden. Samtidigt så pratar ni om en geografi där det kanske inte finns alldeles för många människor som bor i närheten som är potentiella att sugas upp i det företag ni har. Och ni hänvisar också till Åsnen som varumärke och en tydlig identifiering med Åsnen som sådan. Och då handlar det mycket om att ni vill att företagen och individerna som bor kring Åsnen ska känna för Åsnen. Men är det då så att ni väljer att ta in människor från en större geografi till dit ni ska jobba? Och hur i så fall ska ni få både dit dem och få dem att känna det engagemang kring Åsnen som ni har?
Det där, precis det där, den frågan har vi stött och blött jättelänge. Liksom. Hur det här med kommunikationer och segheten att förflytta sig mer än 300 meter och sådana saker. Va? Jag vet ju från tiden när jag var på SIP att vi hade ett delprojekt som var ute i Grimslöv just då när jag kom på den här idén för ett år sedan. Och då var det liksom mycket gnö och gny och sådär om att ska vi ändra dit ut. Va? Trots att det går bussar. Bussen kostade oss ingenting för det ingick i projektpengarna. Den verksamheten vi höll på med. Så ingen behövde betala. Men jag har jobbat i andra verksamheter där ungdomar framförallt då har fått arbete. Alltså jobberbjudande, riktiga jobberbjudande. Men de skulle få ta bussen för att komma dit. Och de tackade nej för de hade inte råd med busspengarna tyckte de. Och alltså, så visst, det är en jättesvår fråga va? Men problemet är till för att lösas. Och skulle det vara så att vi får 10 stycken från Växjö eller 8 stycken från Växjö som vill vara med på det här så får vi väl köra dem, ta och hyra en buss då, eller en minibuss och hämta dem. Då vet man att de kommer dit och man vet att de kommer hem. Men sen när de väl har fått lön så då kan de ju faktiskt ta bussen. Det gäller ju att väcka det där att intresset hos dem att verkligen komma också. Får jag knyta en väldigt praktisk fråga till dig? Magnus, är det inte så? Eller är det någon från Macken här? Mer än jag själv? Ja, Barbro? Nej. Jo. Ja. Jo, i alla fall. Hur är det? Macken, Alvesta, ska inte de vara lokaliserade till Huseby? Ja, det är inte riktigt klart än om det blir Huseby eller om det blir uppe i Alvesta. Nej, men det är uppenbart att det kanske blir ett helt kluster utav sociala företag där. Mm. Okej, Frank, du har försvunnit. Det var du Åsa, varsågod. Ja, hej. Jag pratar nu utifrån Åsnen och Åsnens varumärke Åsnenföretagarna. Och som alla företagare så är de väldigt rädda om sina varumärken. Och vi är rädda om vårt varumärke som är Åsnen också. Där ni är en aktör i. Men samtidigt som man då har sina varumärken så uppstår det nu också massa arenor för att visa upp sina produkter och för att visa upp sina varumärken. Vi har Huseby som vi ska plocka in mer Åsnen-produkter och också vill fylla sina hyllor med Åsnen-produkter som utställningsmöjlighet och mer försäljning för sina besökare. De vill bli en port in i Åsnen. Men vi har också vår webb visitasnen.se där vi visar upp alla som är en tydlig arena där vi visar upp alla produkter. Och nu skapas det då såna här enskilda produkter som Vår runt Åsnen den 11 maj där de faktiskt visar upp dem på plats och bjuder in och gör det till stora event. Ni har också lite här att konkurrera med utifrån att skapa detta. Och min tanke då det är den här byggnationstiden. Att det kommer ta tid att göra den här arenan färdig. Och tills dess så kan det finnas alldeles för många arenor för att företagen ska vilja hoppa på. Och då är frågan om det finns någon annanstans, någon annan lokal som man redan kan gå till. Jag vet inte. Exakt, jag vet inte exakt vilka behov ni har, men jag ser ju parken i Urshult som en redan tillgänglig lokal för event och för utställning och liknande. Den är ganska liten om man jämför med Gottfrids lada, men att det finns andra sådana. Det är ingen riktig fråga, mer ett utrop ifrån projektet och destinationen att det händer saker här och det går fort. Så håll i hatten. Innan ni svarar på det får jag lägga till. Det verkar som Huseby talar med dubbla tungor som indianerna brukar säga, har jag hört, läst. Nämligen att det har de ju sagt att de tycker det är jättespännande att ni ska etablera er för det kompletterar vår verksamhet. Här presenterar då Åsa, du presenterar det som en konkurrerande verksamhet. Hur ser ni på det nu? Det beror ju på hur ni väljer att samarbeta och hur ni erbjuder
vad ni ska erbjuda. Men jag vet också att Huseby pratar om att hela tiden vara en port in till Åsen, att kunna, här ska, kan man få smaka på urskultsmusten och marmeladen och äpplena och man kan köpa skinn från fåren som går vid Nävsjökulla och alltså allt möjligt då som vi har i Åsen, att man ska ha smakprov på produkterna där också. I sitt nya café och entréområde som de håller på att utveckla och kommer stå färdigt om 1,5 år, tror jag ungefär. Ett rätt kort svar på det här, för det är ju en jättefråga. Korta svaret är att vi fick idén för 1 år sedan. Vi presenterade den här, vi har kanske varit lite för öppna med vår idé när vi har varit runt och presenterat den. Du väntar, man kan aldrig, som menar jag som entreprenör, vara för öppen med för en del. För det är sätt att bjuda in en massa och ge synpunkter och raffinera idén så att den blir ännu mer konkurrenskraftig. Stämmer. Annars skulle vi lägga ner hela entreprenörsutbildningen. Ja, stämmer i och för sig. Va? Men den kan ju också öppna upp för att de som redan har alla faciliteter, de, wow, det där har vi inte tänkt på, men det tar vi. Alltså, vi har varit lite sådär, vad ska jag säga? Vet du vad jag ska säga? Ja. Om du menar att Huseby har kommit på att nu ska de vara en entréområde och visa upp Åsnens produkter och Åsnens varumärke, så har ju Sofie Magnusson varit med i vårt arbete från början, suttit med i styrgruppen och hela tiden sagt vi vill vara med, vi står stadiga, kom med projekten till oss, vi kan vara värd för event, vi vill hålla produkter hos oss. Det har de varit tydliga med hela tiden. Det vet jag. Jag tror ju också alltid att det är bra med konkurrens. Och jag brukar säga att det finns många som går till ICA och handlar. Det finns många som går till Konsum och handlar. Och i en så stor destination som Åsnen är, så tror jag att det finns goda möjligheter även om man tangerar varandras produkter. Och event, det är inte mer än 2 kilometer emellan. Jag tror mycket väl att vi kan eventa tillsammans. Vi kanske ska ha dubbla julmarknader. Vi kanske ska ha julsånger hos dem ena helgen och julsånger hos oss andra helgen. Jag tror att det kan bli ett väldigt stort mervärde om vi jobbar på rätt sätt. Okej, Katrin, varsågod. Ja. Ja, jag vill bara komma in där också eftersom jag jobbar nära med Huseby och våran vd då sitter i styrgruppen där. Och jag tror att det är gott samarbete med dem är en absolut förutsättning. För där satsar man, alltså det är ett konkurrensutsatt bolag som måste visa bra resultat. Ja, vinst kommer det inte att bli. Men Alvesta kommun har satsat betydligt mer pengar. Växjö kommun satsar, Statens fastighetsverk satsar jättemycket pengar i ett nytt café som precis har öppnat. Och entréer. Och de, precis som Åsa säger, så är det verkligen en stor satsning och de måste visa. De har opera där i sommar och så att, och de är en gigant jämfört då med vad ni skulle komma, eller vad ni är nu ska jag säga. Men så ett bra samarbete, det vill jag skicka med, att det är absolut ingen omöjlighet, det kan inte jag bedöma, men att det är viktigt. En kort kommentar från Peter också. Ja, alltså nu målar vi ut Huseby som nu skulle vara en konkurrent, och det är det ju givetvis i den värsta utav världen. Samtidigt är det så att när vi pratar om Åsnen så handlar det ju det jättemycket om att vi vill skapa en destination och en plats dit många människor åker. Och finns det många människor som kommer dit, så kommer det också finnas en möjlighet för er att synas. Det frågan är bara om hur man ska synas. Och det tror jag att man ska också lite fundera kring. Vi är rädda för att vi ska kopiera i Sverige. Hela vår glasindustri är liksom en produkt av tyska och tjeckiska kopior. Men vi är livrädda för att bli kopierade. I Kina däremot, blir man kopierad där så har man gjort någonting som är fantastiskt bra. Får du en produkt eller en vara kopierad, så är det någonting att vara stolt över. Och det kan man fundera kring när vi sitter här och funderar. Ska vi ha kaféer båda två? Och ska vi ha utställningar i salla båda två? Och sådär. Men det viktigaste i det här handlar om för er att hitta en nisch som ni tror på och som andra tror på samtidigt. Om det låter vara en kafé eller en utställningshall, eller om det är övernattning eller vad det är för någonting. Låt det vara då. Men ni måste hitta någonting som gör att ni sticker ut. Det skulle jag vilja skicka med snarare. Ja,
Varsågod. För det jag känner som ni sticker ut med det är det sociala företagandet. Att menar vi allvar med att alla ska få jobb så måste vi utveckla arbetsmarknaden. Och ni gör det på ett sätt. Med att, sen blir jag lite undrande för ni pratade om rehab. Du vill anställa alla. Det kan inte gå så fort för alla. Utan det måste vara faktiskt en inkörstid att man får träna i sin egen takt. Ja, alltså, men det är ni unika med i så fall i Åsenområden. Alltså det här med rehab, om vi tar det som ett exempel. Ingrid och jag är inte, vi kan ju inte rehabilitera någon. Utan det måste ju finnas kunnig personal som klarar av det, va. Och det kan ju komma, alltså det är ju någonting som händer lite längre fram i verksamheten när vi känner oss mogna att plocka in den typen av verksamhet. Återigen nya möjligheter till samarbete. Får jag fråga er, Linnea och Carl här. Ni har ju blivit anklagade att ställa ledande frågor. Ni har försvarat er och så. Men det har ju kommit fram en del mjukvara i de här intervjuerna. Typ det här till exempel som ju bland annat Åsa var inne och försökte få fram det, vilket är svårt. Det här, hur ser man på samarbete? Alltså, vid sidan av de där hard facts, kom det fram någonting som indikerar till exempel att man är bara nyfiken på något mer att förhålla sig till än de institutioner som redan finns kring Åsnen? Ja, det som kom fram på våra frågor var ju att de, för att utvecklas och för att skapa mer efterfrågan, så vill de ju samarbeta mera. Kommer ni fram till exempel det som Barbro tog upp här, att det skulle drivas som ett socialt företag? Togs det upp i intervjuerna? Ja, det presenterade vi. Vi presenterade Gottfrid Slada och deras upplägg och att det skulle vara ett socialt företag. Och finns det några mjukvara i svaren där som du kan kommentera? Alltså, hur jag menar, för många vet ju inte vad socialt företag är till att börja med. Bland annat vi själva har skolat oss genom Lena Lärno som sitter här i salen. Men ja, du ska få komma in. Jag har redan en fråga till dig. Eller tvärtom. Men så, de reagerar spontant positivt alltså, helt enkelt. Ja, spontant var det ju positivt. Det var en ledande fråga. Ja. Om det var några specifika reaktioner just på att det är ett socialt företag, det får vi rikta ut till alla studenter, för att det var inget som framgick just på svaren på undersökningen. Nej, ni kan fundera på det, så kan vi återkomma till det. Nu har jag nämligen själv en fråga som jag riktar då i första hand till Magno och till Lena Lärno. Lena Lärno är den som var processledare, som vi kallar det, för bildande av en sån här mindre grupp utav genuint sociala företag. De sju företagen, visst stämmer det, sju, va? Som skulle, och jag uppenbarligen varit inne på det här tidigare. Ett syfte med det här innovationsforumet är ju att nu är det inte bara fråga om hjälp till självhjälp för existerande sociala företag som vi pratar om i nätverken. Det handlar också om hur villiga är till exempel SNI Kronoberg att hjälpa nya sociala företag igång. Det är en fråga till dig, Lena, och du vill ändå komma in. Men jag riktar också till dig, Magnus. Hur mycket jobbar BNI och motsvarande kommersiella nätverk när det gäller att hjälpa igång nya verksamheter? Så om Lena, du börjar, så kan väl du komma in sen, Magnus. Ska jag svara på den frågan först? Ja. Då backar jag tillbaka dit jag började en gång. Ja. Vad är ett socialt företag? Och för SNI då, som ju har försökt att kopiera det bästa utav BNI och av Gnosjöandan, så är ju ett socialt företag båda delarna. Det är att man gör sociala saker som de flesta då utav de här företagen är väldigt duktiga på. Och att man är ett företag, det vill säga bedriver någon form utav affärsverksamhet. Och det innebär att man måste ha ett organisationsnummer, man måste vara godkänd för F-skatt, man måste ta in folk som på något sätt får en anställning och man återinvesterar sin vinst. Mm. Men man måste ha någonting att sälja också. Och man måste någon gång börja. Ska jag ta min fråga också? Nej, nu, du har inte svarat på min fråga. Det måste du göra innan du får komma med det. Jo, men alltså, okej. De sociala... Hjälpa alltså att nya sociala företag. Macken har det som en stor affärsidé. Och det är så här att Atrium då, där jag är ordförande, man har just nu ett projekt tillsammans med tre andra organisationer, ett ESF-projekt, ett socialfondsprojekt, där det för tillfället pågår tre olika företagsidéer som är på gång att starta här i stan. Ja, ett som handlar om remake och ett som handlar om enklare vardag och ett som handlar om just ett café.
Barbro är kaféledaren. Ja. Nu hänvisar du till enskilda sociala företag, till Macken, till Atrium. Jag frågar, du är i praktiken upplevd som ledare för det här SNI, den här gruppen, informellt visserligen. Men ser du så en möjlighet och till och med ett ansvar för SNI att hjälpa nya sociala företag igång? Jag ser ett ansvar för sociala företag, liksom jag ser för de vanliga kommersiella företag som jag själv egentligen representerar, att stötta andra företagare, att stötta företagaridéer. Vi träffar väldigt ofta de som har idéer och tankar på att starta företag genom till exempel Företagarna då, där jag är aktiv. Och det är ju en jätteviktig fråga. Men ja, jag ska inte fråga min fråga nu, jag väntar med den då. Jo, nej, men behåll du den, för vad är den andra mikrofonen? Den finns redan dit bort till Magnus då. Ser BNI, alltså, du kan ju förklara hur du jobbar i BNI eller vad, vilken gruppering du är i. Ser ni ett ansvar att säga så här till exempel, att ni jobbar ihop och kompletterar varandra, ni upptäcker att det saknas en typ av produkt i Växjö, tar ni då initiativ till att uppmuntra någon som ni känner att dra igång en verksamhet som fyller det hålet? Ja, BNI, Business Network International, jobbar ju för småföretagare att tillsammans hjälpa varandra att hitta kunder, dela varandras kontaktnät, och om jag då försöker komma in på ett företag så kanske jag finns, känner jag 20 andra företag, då kanske någon person känner det företaget och kan hjälpa mig och komma i kontakt med det företaget, och då kanske jag känner någon som kan, den personen kan ha hjälp med sen i nästa led. Och vi jobbar ju väldigt mycket med det här med mervärden. Att jag som egenföretagare kanske får en fråga från en kund som jag måste göra någonting utöver det. Då har jag förhoppningsvis någon i mitt nätverk som jag kan koppla in på det. Om jag har en föreläsning, vem har en bra lokal? Vem har en bra mat till det exempelvis? Eller så och så vidare. Så vi hjälper varandra hela tiden att hitta fler affärsmöjligheter. Och en sån grupp som BNI, vi jagar ju hela tiden nya medlemmar. Det som är viktigt i de nätverken är att vi aldrig har konkurrerande verksamhet. Sitter någon redan på stolen för exempelvis event eller var en café, då är den platsen upptagen. Men kommer någon till oss och vi känner att här har vi ett komplement till oss, nu kan jag gå ut till mina kunder och säga att jag kan även lösa en eventlokal till er eller någonting som kanske mina kunder söker, då är det jättevälkommet. Men vi jobbar ju strikt kommersiellt. Det är väldigt affärsbaserat och vi tittar väldigt mycket på siffror och statistik. För det är en investering man gör, både tid och pengar, och den ska ge avkastning. Men kan du inte föreställa dig att du, om ni är 25-30, att fem av er kommer på att vi har gemensamt behov av det och det. Och så vet ni om en kille som har flyttat in och som har sålt sitt företag inom det område som ni behöver hjälp med. Skulle ni kunna tänka er att söka upp den personen och fråga, vi är beredda att backa upp dig som informell styrelse, whatever, och dra igång en verksamhet i Växjö istället? Ja, till viss del. Vi jobbar lite så idag. Vi jobbar i delteam, alltså powerteam. Som exempelvis om vi har event som vi kör på, så kanske vi har en eventbyrå. Vi har kanske en cateringfirma. Vi har någon som lokal, men vi kanske inte har någon som har tekniken. Ja. Och så kommer någon som vi känner, får vi in en tekniker här som kan hjälpa oss för alla tillfällen. Då har vi ett färdigt paket. Men alla jobbar för sig, men vi jobbar tillsammans i projekt. Ja. Känner vi det, så visst, då kommer vi bjuda in dem. Det är en win-win-situation. Den killen eller tjejen får ju då en kundkrets från början. Ja, precis. Och ni får vad ni vill ha. Så det vi stöttar med i så fall, det är ju marknadsföring och försäljningshjälp. Att vi sprider budskapet. Vi kanske tar in kunder som de kan få lite vid sidan om. Och sen förväntar vi oss då förhoppningsvis att efter ett tag så kommer de och skicka kunder vidare till oss. De hittar kunder på sitt sätt som kanske behöver lokaler eller någonting, och då vänder de sig tillbaka till oss. Så det handlar ju om ett givande och tagande hela tiden. Ja. Nej, för jag menar, med den logiken skulle man ju kunna tänka sig, om nu som det, jag har ingen anledning att betvivla oss att du är väl insatt i det här, att det finns en massa aktiviteter igång, va? Men det finns också med den fortsatta undersökningen hål här som inte täcks in av de aktörer som finns, även om de är många och stora och allt det här. Då är en strategi att du så börjar då och fylla de luckorna och sedan successivt utveckla verksamheten. Jag tror det är så det fungerar till exempel i Gnosjö. Okej, Lena, du hade en alldeles egen fråga. Jag har packat på den massa nu. Jag är ledsen för det. Jag har egentligen två frågor. Den ena frågan är då till Ingrid och Christer. Vilken nytta drar ni nu utav studenternas undersökning?
Och vad behöver ni mer innan ni kan kasta loss och bilda ert företag? Och den skulle jag vilja spara lite med att ni funderar på den. Medan jag skickar en annan fråga då till Peter. Vad betyder det här för den regionala utvecklingen? Ja, alltså socialt företagande har ju varit någonting som har setts lite över axeln kring de egentligen rätt länge. Jag tittar på Magnus. Magnus fick och Companion fick för första gången i förra hösten ett stöd ifrån Regionförbundet som är ganska omfattande för att jobba med både socialt företagande och kooperativt företagande överhuvudtaget, vilket det här kan falla under kan man ju säga då. Så att jag skulle vilja säga att det är väl på väg att bli någon form av accepterat företagande. Och dessutom så skulle jag vilja säga att vi pratat rätt mycket om andra företag, stora företag som tar sitt sociala ansvar och stödja det också då. Vi har varit väldigt inblandade till exempel i den här krissituationen som var 2008-2009 och de företag som valde att engagera sig på regional nivå om att faktiskt ta ett steg vidare och engagera sig i arbetssökande ungdomar och invandrare framförallt, att företagen ville göra någonting kring det. Vi har ett projekt som heter Tvärdrag som finns här i länet som handlar om att bygga upp en lokala och regionala riktiga näringslivsarenor. Och många av de företagen där i jobbar med ett socialt ansvarstagande. Att man tar hand om ungdomar, tar hand om äldre också och tar hand om invandrare framförallt. Så jag skulle vilja säga att det finns en gryende idé kring detta. Problemet då, om man ska se det så, det är ju det att hur ska man marknadsföra det? Hur ska man liksom dra nytta av det? Och så där? För att det blir ju många gånger så att det här är någonting som man, det ska ju synas på den kommersiella raden i slutändan hos de etablerade företagen. Och där finns det, saknas det väl fortfarande lite grann en mognad att ta till sig den här marknadsföringen hos oss som konsumenter då, och som möjliga kunder till att till exempel välja Swedbank framför en annan bank därför att man jobbar med ett socialt ansvarstagande. Men för att svara på din fråga så är det så att Companion och andra har Companion har fått ett bidrag ifrån oss nu för att just stödja kooperativt och socialt företagande. Sen är vi inne i en process nu och tittar på hur stort ska det stödet vara och ska det vara långsiktigt. Men det kan, om jag tolkar dig, eller ett sätt att tolka vad du säger, att precis som vi säger om sociala företag att de ska huvudsakligen att skapa sociala värden, så måste de gå runt ekonomiskt. Så kan man i framtiden säga att kommersiella företag får tjäna mycket pengar de vill så länge de går runt socialt. Ja, det är på ett sånt vis tycker jag. Va? Det handlar inte bara om att visa svarta siffror numera i slutet av bokföringen, utan man ska visa upp att man är hållbar på alla sätt och vis. Och tidigare har det handlat väldigt mycket om miljömässig hållbarhet. Mm. Nu handlar det väldigt mycket om social hållbarhet också. Men den miljömässiga hållbarheten har man kunnat kommersialisera efter 25-30 år. Mm. Och det finns ett antal varumärken, man kan jobba med Svanen och så vidare, som säkerställer att jag som konsument väljer en hållbar produkt. Mm. Men hur visar man att det är ett socialt hållbart företag, och hur väljer jag som konsument att kunna välja det företaget framför ett annat? Mm. Där är vi inte framme idag, va? Mm. Och det ska marknadsföras på ett annat sätt i sådana fall. Mm. Så att det är en jätteviktig del av det regionala utvecklingsarbetet. Men, och då skulle jag vilja skicka med en riktig brasklapp. Vem äger frågan på riktigt? Är det Arbetsförmedlingen? Är det kommunerna? Är det ideella sektorn? Eller vilka är det som driver de här frågorna? För när det gäller miljömässighet och så vidare, det har ju varit framförallt via lagstiftning, och sen på det sättet kunnat mäta då att man har fått ner vår miljömässiga påverkan på våra produkter och våra tjänster. Men, och sen via olika typer av märkningar. Men när det gäller den sociala sidan så finns inte det på samma vis. Och vem äger frågan? Det är ett hängande frågetecken skulle jag vilja säga. Det är väl underbart sak att ta tag i valtider och när regionförbundet ska ombildas och allting händer. Intressant. Okej, Lena, du hade en fråga också till Christer och Ingrid. Va?
Ja, så nu har teflonmin här, så jag vill, kan du upprepa frågan? Oj. Studenterna har gjort ett jättebra jobb. De har pekat på saker som var bra. Jag har skrivit upp här de har visat på att det behövs en förstudie. Alltså att vi kan inte bara ta de här 14 företagen som är tillfrågade i den här undersökningen, utan vi måste ju faktiskt ut och prata med alla. Och då kanske nästan i alla fall alla de här 100, drygt 100 som finns identifierade. Det är alltså den undersökning vi fick se här tidigare, den visar ju på att det finns verkligen toppar och det finns sådana frågor som absolut inte intresserar dem. Och det är jättebra att veta. Din andra fråga där, vad nästa steg är. Ja, alltså, jag vet faktiskt inte. Jag kan inte svara på det idag. Kan du göra det? Antingen måste vi starta AB eller den ekonomiska föreningen för att kunna gå vidare. Och det behöver vi ju ekonomiskt incitament till att kunna göra. Det här med att gå vidare, och eftersom ni är nöjda med oss studenter, så ska ni ju veta att det här är rena valpkullen. De går första året och de ska jobba på i drygt 2 år till, så det är någonting, bra samarbetspartners. Okej, Erik, varsågod, du vill komma in. Ja, Erik Rosell heter jag ingår i det lärarlag som jobbar med EBD-programmet. Vi har också en fråga kring själva idén här som är i centrum. Jag tänker Gottfrids lada sätter sig snabbt, och nu har vi sett bilder på ladan. Jag förstår att den är väldigt vacker. Den ligger nära Husby, har jag förstått. Men jag börjar fundera mer och mer på om själva ladan har blivit en knutpunkt. Eller alltså ett stopp, en bromskloss för er snarare än en skjuts framåt, så att säga. Ni förväntar ju på de här första stegen. Jag har förstått att den också är ganska dyr, att den blir ganska svår att bygga. Finns det anledning att ta ett steg tillbaka och lämna, gå tillbaks före ladan för att liksom få fart i alla era idéer kring det sociala företaget? Hur tänker ni där? Är ladan ett problem eller är den jätteviktig för att den ligger för bra för att lämnas, så att säga? Jag kan väl säga det att vi står någonstans mitt emellan de där grejerna, liksom, att den är viktig och den är mindre viktig. Vad vi inte redovisar här, vi har ju redovisat ett förslag. Va? Det finns flera, det finns A och B, B och C också. Va? Men de är liksom så outvecklade ännu så att de kan vi inte presentera. Men alltså det finns, jag kan bara säga att det finns ett förslag som handlar om att det här ska bli bara en ren webblösning. Men det är ju liksom ingenting som genererar flera jobb. Många jobb, ja. Det kan göra om man gör det på rätt sätt. Många spin-off-effekter och sådär. Men det finns alltså flera. Det finns både plan B och plan C. Och Gottfrids lada, någon form av fysisk plats behöver vi. Och om det då är Gottfrids lada i den ladan eller om det blir Gottfrids lada nere i Urshult är väl inte heller skrivet i sten idag. Okej, det ser riktigt, du vill komma in. Varsågod. Ja, jag har lyssnat här nu under de här timmarna och det känns så här att ni har ganska mycket, många idéer. Så här, då, ni frågar där och ni frågar där och till slut så tror jag ni blir ganska vimmelkantiga. Jag känner så här att eftersom jag jobbar med styrelsefrågor, jag tror jag är ganska viktigt att ni bildar då ett företag omgående och att ni skaffar en styrelse och tar folk som har lite erfarenhet för annat, det är här insyltade i det här turister, det här branschen som, alltså som har ett annat perspektiv, och att ni då med hjälp av dem får hela tiden får göra avstämningar. Vad har vi gjort? Då kanske inte man behöver den här konsulthjälpen, utan ni gör mycket jobb själva, så ni har styrelseledamöte ansvar för att stämma av vad ni gjort nu och var står vi. Och då kan ju vara möte, det kanske inte möte en gång i kvartalet, utan kanske möte
varje månad, men ni får några duktiga personer som kan stötta upp detta. Jag tror ni måste han börja där, för att annars så kommer ni ingen vart. Det är väldigt bra, och det var ju det vi sa i en av de senaste bilderna vi visade, att vi söker mentorer nu. Vi söker någon som kan hålla oss på banan. Och som bara Hoglar redan lovat att Regionförbundet betalar första årets arvode för styrelseledamöten också. Det var väldigt bra. Nu startar vi aktiebolaget på en gång. Ja, varsågod, Barbro. Jag tänkte precis säga det du sa. Jag var ju med och startade Atrium. Och jag har ju varit i den fasen ni är. Och ni måste komma igång med. Och vi hade ju en stark styrelse. Och det var ju, tanken med det var ju att använda dem som murbräckor lite här och där. Va? Att de var ju lite gisslan till mig ibland. Men det vet de inte. Eller de kanske märkte det. Men ni måste det, annars kommer ni inte vidare. Okej, jag hade faktiskt tänkt ta in det. För att du, Katrin, sa att man måste vara unik. Min erfarenhet och forskare kring entreprenörskap, det är helt rätt. Man måste vara unik om man ska sjösätta en idé som gör anspråk på att skapa något nytt. Men man behöver också legitimitet. Och då var det min fråga till dig, Nils-Erik. Den här styrelsen, jag har till och med forskat kring styrelsens roll i mindre företag en del. Och företagarna själva har ju väldigt olika uppfattningar. Jag har träffat flera företag från Gnosjö och säger att man ska inte ha en styrelse. Det är för strukturerat, det är för formellt. Man ska ha motsvarande fast med informellt ordning. Men, och nu är det en ganska fräck fråga, inte mot dig direkt, så att säga, men indirekt. Jag säger så här att det ger ju legitimitet att ha en formell styrelse, och naturligtvis beroende på vilka som sitter i den. Men ger det här att Ingrid och Christer har samarbetat med universitetet ganska konkret och handfast? Om vi glömmer de ledande frågorna för ett ögonblick till exempel. Tror du att det också bidrar till att ge legitimitet om man till exempel, nu talar jag om en relativt liten skala de här kommer igång, att till exempel ge den legitimitet som behövs för att till exempel banker skulle ställa upp med finansiering? Betyder det något, alltså, gör universitetet skillnad med sin kunskap när det gäller att hjälpa sociala eller kommersiella verksamheter igång? Ja, det tycker jag definitivt, att ni har blivit rumsrena på universitetet. Det innebär att ni också, man tror på er som människor. Ja. Det handlar inte bara om att ha en bra affärsidé, för jag menar, så många krediter har jag lämnat ut mina dagar, att det är oerhört viktigt vilken personen är bakom idéerna. Det är det som avgör. Det är samma sak när vi rekryterar ledamöter och styrelser. Studenter har ju undersökt detta. Det visar sig att det är ju inte så hemskt mycket viktigt vad det är för personer och vilken erfarenhet de har eller vilka kunskaper de har, utan det är deras personliga egenskaper. Och kan ni hitta väldigt duktiga personer som brinner för det här och kan ha givetvis erfarenhet också, så jag tror jag det kan hjälpa väldigt mycket. För att göra det rätt, när vi pratar i telefon, att du är till och med hjälpt studenter in som trainees i styrelser. Ja, vi har ett projekt på universitet här, men vi har 15 studenter som vi utbildar varje år och ute i olika bolagsstyrelser som har till med arbete. Ska jag vara ärlig, jag hade glömt att du hade berättat det, så det var inte en ledande fråga, Katrin, utan det var en spontan ärlig fråga. Nej, men Bengt fick pengar med för att jag skulle berätta detta. Okej, är det någon som har någon annan fråga som är roligare för mig att ta ställning till? Ja, varsågod, Katrin. Ja. När vi bara kompletterar lite det här med legitimitet då, så man ska inte måla fram på väggen som är Husby här, utan att det skulle vara en stor konkurrent, utan vad jag menar egentligen, det är ju precis som Åsa säger, det här med dragare. Om ni nu vill vara runt Åsnen och göra ungefär det ni pratar om nu, ni kanske tar andra vägar, men då tror jag att det är en viktig del i legitimiteten att ni har en bra, inte att de förbinder sig, men en bra relation med de här stora dragarna, Husby och Getnö och alla de här. För det ger ju er en legitimitet när ni kommer till de andra. Så det var mer så jag tänkte. Tack ska du ha. Det börjar närma sig slutet här. David och jag behöver några minuter på slutet här. Men är det någon som har någon brännande fråga som måste sägas innan det blir helg? Eller är det här tar slut åtminstone? Men då föreslår jag att vi ger alla medverkande här en stor applåd. Och jag ska överlämna något här som inte har någonting med Åsnen att göra, tror jag i alla fall. Ni kan stanna kvar också. Det här är det, han som är, du som jobbar på vatten vet vad det här är. Det är ett flöte. Och det här ska panelen ska få det här. Det är ett underlägg för det som ska drickas ikväll när man avnjuter vad man har gjort hela veckan här. Så det är ett underlägg då. Och det är ett flöte, det gäller alltså att hålla sig flytande om man ska förbli entreprenör.
Så jag tackar er för er insats här. Sedan till den återstående panelledamoten som är ju en student och så småningom förhoppningsvis ska ta ut examen här vid Linnéuniversitetet, så får hon istället underlägg som heter "Den som väntar på något gott får det", alltså en examen. Varsågod. Och sedan naturligtvis Bengt, måste ni ju få någonting som håller er flytande under det flytande. Och ni får naturligtvis som studenter också någonting att se fram emot. Och sedan en som hållit mig flytande, det har varit Leila här som är rekryterad assistent i projektet. Får jag be dig som en sista assistentinsats ta fram den sista bilden så ska bara och be David komma fram här. Och han får vi bara önska dem lycka till, Gottfrids Lada här från panelen. Och det kändes bra att Bengt inte tyckte att vi hade tagit vatten över huvudet, så kan jag säga. Tidigare kårordförande David Svensson skulle njuta av dessa vattenanalogier här, ja. Jo, som vi har sagt tidigare så fortsätter alltså Soris G ihärdigt sitt arbete till att börja med under våren. Och vi kommer alltså att följa upp, ni som har deltagit här som inte studenter själva kommer att få en enkel enkät och säga vad ni har tyckt om dagens aktiviteter. Sedan så kommer det tredje innovationsforum. Och vad det handlar om ska nu en utav så att säga gruppledaren bland studenterna David berätta om. David Andersson, varsågod. Yes, David Andersson som sagt. Också studerande som vi nämnde tidigare. Vi har ju allihopa här verkligen tryckt på vikten det här med socialt engagemang, socialt ansvar. Det kommer ju fram att det blir större och större. Att företag ska visa sig starka genom att vara socialt engagerade och hjälpa samhället. I samhället idag så finns det ju ganska många som inte arbetar. Som har kompetens. Som är unga och drivna, men som inte får chansen. Och därför så har jag och mina, vad heter det, studenter, eller mina studentkollegor, vi som är Bengts studenter, tillsammans med projektledaren Pierre Bignola, faktiskt startat en ekonomisk förening som heter Framtid Kompetens. Framtid Kompetens kommer att agera som en kompetenspool där vi samlar in arbetslösa ungdomar mellan 15 till 30 år gamla. De här ska sedan få uppdrag tilldelade till sig från en uppdragsgivare. Och det kan vara företag, det kan vara föreningar, kommunen, landsting, alla möjliga som har de här uppdragen. Det kan vara kortare uppdrag, det kan vara praktik, det kan vara ideellt arbete och SNI som ett stort nätverk hittar säkert, vad heter det, möjligheter till arbete och sånt där. Men hur ska man då veta vilken som är rätt för jobbet? Jo, en samlad profil på vilka individer vi har i vårt sociala företag gör att vi sen kan placera ut rätt person på rätt plats som ger dem chansen. Det kommer att skapa ett mervärde för personerna som blir sysselsatta. Det kommer att ge en stor energi och förhoppningsvis så leder de här uppdragen vidare till att man kanske någon gång kan hitta en arbetsplats där man verkligen trivs och där man kan få ett fast arbete. Och mer om detta kommer det bli den 23 maj. Vi har också den dagen bestämt oss för att under förmiddagen sätta upp en mässa där ungdomarna ställer ut sig, kan man säga. En omvänd arbetsmarknadsmässa där företagen går till ungdomarna, presenterar sig vad företagen har att erbjuda och sen försöker locka till sig ungdomarna. På så sätt så kan det bli lite smidigare övergång till, vad heter det, så att de här ungdomarna slipper den här pressen
när man ska gå fram och ta kontakt, för nu är det företagen som går fram till dem istället. Och detta är bara starten på vad vi tror kommer att bli ett socialt företag som kommer att göra att mer kompetens används på rätt ställe. Att vi stärker de unga arbetslösa och samtidigt så fyller vi en lucka för de uppdragsgivarna där de behöver någon som ska göra det arbetet. Så det är ungefär så som vi ser på det. Och det är viktigt att säga att vi är fullt medvetna att det pågår liknande projekt nu, men många av dem kommer att avslutas under 2014 just genom att institutionalisera det här i form av en ekonomisk förening, så räknar med att det här kan bli mer långsiktigt ansvar. Och till att börja med så är alltså David som en av de studenterna som kommer att fortsätta åtminstone 2 år till. Innan dess blir han inte fri. Så att det finns en garanti för det här lever vidare. Ja. Okej, tack för det David. Ska bara säga då att under våren kommer ju också då att det sammanfattas lärdomarna utav det som har skett här i vår. Och dels utav studenter och de, 2 utav de studenterna här, Olle och Veronica sitter längst upp här. Och jag tror inte Kosovare och Selma här. Nej, men det är studenter som kommer att genomföra det. Och också jag själv och som en för tidig midsommarpresent har jag lovat Lisa att överlämna en rapport kring detta till Regionförbundet som då är alltså en av våra eminenta finansiärer. Jag tror för övrigt kommer på nu att Tillväxtverket tror jag också vill ha en delårsrapport och sånt där. Ja, det är risk för det. Ja. Tack för att ni kom. Ha en bra helg och tro på sociala företag.